God morgon. Här sitter vi, Meja är med också. Säg hej Meja. Det är dags igen. Jonas, du var inte med förra gången. Ja, det här vet du vem det är. Han känner jag igen. PH. Eller nej, TikTok. Framförallt känner jag någon. Och framförallt knulla till PH. Alltså har han det? Har han det, Kalle? Framförallt, nej det vet jag inte. Nej, han spatserar ju jättelångt nu. Ja. Alltså genom hela balken. Grejen är så här, det har kommit in två nya killar. Aliou har åkt ut. Varför det? Nej, han åkte ut. Skämtar du? Aliou, Anton och vem var det med, Kalle? Aliou, Anton och... Han långa, lite skalliga killen. Just det, ja. Han som var med i sketchen där. Exakt. Men, vad heter han? Anton? Han är det är ju Anton. Han är ju nej. Anton är skateboardproffs. Ja, just det. Han är ett skateboardproffs. Patrik, ja. Jag fick en video skickad till mig, eller hans konto på Instagram. Ja. Han är äckligt duktig på bräda, alltså. Ja. Han verkar vara men jag hittade hans Instagram. Alltså tokduktig. Ja, alltså. Han var svinduktig. Alltså han är ju proffs verkligen. Ja. Och sen, grejen är så här. Den här killen, vad heter han nu? Oskar är en riktig Sonja-kille. Alltså då. En sekund. Enligt Sonja. Sonja är ju väldigt förtjust i honom. Mm. Alltså då, han sa, hello baby, direkt. Liksom. Ja. Ish. Mm. Framåt och allt. Ja, alltså. Alltså inte exakt så. Nej. Vi vill också tacka TV4 för att vi får reagera på det här. Mm. Länk finns i beskrivning. Nu kör vi. Tjena snygging. Oskar, du är så mitt i pricka Sonja kille. Det här var inte det jag ville ha. Vi hade inte behövt säga något, jag hade bara kunnat kolla på det här. Ja, det hade tidigare. Upp till min födelsedag. Den här första dejten är väl väntat. Jag har väl kanske landat i att jag vill åka hem. Vill åka hem? Ja, det verkar så. Han var lite deppig. Han har inte fått någon tid. Med henne? Mm. Inte mycket. Men hon var inte jättemycket för mikropenis, va? Nej. Det kan vara det som sätter käppar i hjulet. Kolla de här färgerna. Wow. Hur fina färger på de här husen. Det är så fint. Fantastisk kyrka. Wow. Otroligt. Valladolid är en helt fantastisk stad. Baja. Och inte bara är den fantastisk. Jag får ju faktiskt spendera den här dagen i den här staden med Kristoffer. Även alltså. Vilken gentleman. Kolla på den här parken. Wow. Otroligt. Och jag har en sån här till oss. Spännande. Och jag tänker att du får vara ansvarig för den. Absolut. Hör ni vad han sa? Nej. Hon har en sån här till oss. Sa hon det? Eller sa hon inte bara sån här? Nej, jag är rätt säker på att det var sån här. Sonja, sån här gang. Men inte hon från Stockholm? Jag tror hon har varit mycket på Smögen. Sån här. Hon sa det. Nej, sån här va? Jag har en sån här till oss. Och jag har en sån här till oss. Sån här. Spännande. En sån här, ja. Och jag tänker att du får handla för den. Absolut. För nu... 100% turist. Fortsätter våran... Exakt. Våran turistdag fortsätter. Yes. Och vi ska turista oss runt i den här lilla byn. Kristoffer känns som en väldigt lugn person. Det känns som att han har varit i en värld som han också då kanske vill komma ur lite. Would you... Picture, oh yes please. Yeah. Oh, thank you. Så för mig är Kristoffer en intressant person. Do you want me to take one of you? No. No, you're okay. Hi. Yes. Oh! Okay. Sorry. De är en egen fotograf. Okej. Okej, nu går vi vidare. Vi tog deras plats. Men hon måste ha fått så mycket skäll ifrån produktionen, om det stämmer. Mm. Verkligen. Kalle. Mm. Men vet ni vad? Okej, vissa kanske inte vet det. Ni som vet, ni vet. Folk kommer bli så sura nu om de inte vet och vi förstör det. Ja, jag vet, men vi kan inte säga någonting. Ni får kolla upp det själva. Mm. Men vet ni vad som är jävligt kul? Det är när det blir jävla massa hångel och eftersnacket. Mm. Du vet, och se reaktionen där. Ja, för det faktiskt måste vara svinjobbigt. Men det är det vi har pratat om ju. Att så här, tänk om det är den killen eller han där. Alltså, och kolla på det här, de andra bara, jo men det var gött. Men nu vet ju vem vi ska kolla på. Eventuellt om det stämmer. Ja, exakt. Ja, intressant. 0207. Very nice. Wow. Vi tar en bild här, bara för att det är så fint. Jävla fina färger det var, överallt. Nu är vi ju vid en fontän. Mm. Och när man kommer till en fontän, Kristoffer,
så ska man önska sig något. Så får man önska sig något. Oh. Sonja är ju mycket mer sprallig och så än vad jag faktiskt tänkte. Sonja är ju verkligen en person man vill ha i sitt liv. 3, 2, 1. Missa. Det är så fint. Det är lite stelt, eller? Hur fan var det? Ska jag spela med en kram så det blir bra. Gud vad skattig den här filmen. Ditåt ska vi. Just det, ser inte dem och håller på. Han kommer bli friendzonad. Ja. Det eller avrunka, något av dem. Ja, det är antingen eller. Det var det han önskade, tror jag. Mm. Han slänger det så. Ja, exakt. Friendzonad eller vad till? Tänk att jag sätter i det där, Arnold. Va? Jag älskar mig Arnold. Så, ja. Nej jävlar, man får inte säga. Man får säga, då händer ju inte. Annars hade det hänt, va? Eller? Ja, hade det hänt annars? Ja, jävlar. Och då var det kört. Ja, ja. Ska vi gå och köpa glass? Fan. Swedish taco. Vad fan är våran key lime pie? Ni måste testa den. Jag har precis fått en extra sås. Vad fan är våran pie? Jag tänkte kolla hur länge kunde jag sätta att du skulle säga. Jag reagerade. Alla tror ju att vi inte har betalat för det nu, det fattar ni va? 600 spänn kostar. När fan ska vi få gratis mat om vi Swedish taco? Jag kan säga så här. Ibland tycker jag inte det är jättegott. För det kan jag säga eftersom jag betalar för det. Exakt. Ändå beställer vi det varje vecka. Ja. Det går skärp er. Vad säger du om att vi ska testa en galen sak? Oj! Där kom det, Kalle. Din önskning. Så galna Kristoffer. Jag är livrädd nu. Jag tänker att vi, när vi ändå är på den här fantastiska gatan och massa fina hus, bra omgivning. Mhm. Nu börjar jag bli rädd. Vi testar hur det känns. Att hålla handen. Ja, men en galen sak. Kristoffer. Vad fan säger du? Va? Nej, jag gör inte det. Jo då. Okej, men jag kan inte vara... Okej, så. Okej. Produktionen är bara, okay, kan vi gå här och hålla den i handen? Vad händer? Hur det känns i handen liksom. Det är ganska viktigt. Oj. Men är hon seriös nu? Eller varför? Nej, jag får inte heller. Ja, men de har ju bett om göra någonting. Jo, men varför beter hon sig som att aldrig har hållit en hand innan? Koriander lyckas. Kristoffer bad ju om att få hålla min hand. Det känns lite nytt att hålla någons hand. Och det känns lite nytt att verkligen hålla Kristoffers hand. Men jag tänker ju att det är därför vi är här. Så varför inte testa att hålla hand? Att hålla handen betyder för mig idag att man gillar en person väldigt mycket. Och det är supermysigt att strosa runt och... Seriösa är det? Ja, men, alltså, gör de en stor grej att de har handen? Alltså klipp till när Valentin ligger och kör ner tungan i halsen på henne. Eller att de gör det på varandra. Mm. Tills att här är det nervös att hålla handen. Nej, klipp till att Valentin säger, alltså jag tycker verkligen du är skön. Ja, det är ganska likt. Det är ganska likt. Det är lite bröderna Fluff. Ja, det är Sonja! Jag tror inte att jag har kollat så mycket på omgivningen. Jag har haft fullt fokus på Sonja. Och det var mitt mål med dagen. Vi får se vad som händer framöver. Men du, Kristoffer. Jag har faktiskt en fråga till dig. Spännande. Ja, jag tänkte fråga dig om du vill fortsätta kvällen med mig. Jag har lite planerat för oss. Säg nej. Det kan den här jävla dejten behöva. Men jag kan ändå ställa poängen på. Ja, men såklart jag vill. Vad roligt. Men det känns så kul att få fortsätta kvällen med Sonja. Dejten idag har överträffat mina förväntningar. Tiden med Sonja har verkligen blivit mycket mer än vad jag tänkte. Så att det kommer nog bli en kväll att minnas. Ja, det börjar bli sent nu, men... Håll nu! Tror ni blir övernattning? Da får den en lang dag.
jobbigt för William. Han går från pyjamas men får inte stanna över. Ja, och så kommer Kristoffer in och stannar över. Kristoffer åkte ju redan vid 11 och sånt där i morse. Och ja, nu närmar sig midnatt så att han får ta och komma tillbaks. Om Kristoffer inte dyker upp ikväll så kan det ju vara så att det blir övernattning. Och det är lite surt. Tror ni han får en liten blomma då? Jag tror jag får det så. Ja, kör också. Men det är intressant samtidigt också för att Ville fick ingen ros när han kom hem från sin dejt. Mm. Och de nya killarna fick inte heller någon ros. Nej, hon har slutat lite att ge ros. Kan det vara så att hon har slutat nu när vi är så få? Ja. Det känns definitivt som en ros väger tungt nu. Det är inte så många killar kvar i huset och det är lätt att man åker ut. Så att jag tror att rosorna nu har en mycket större vikt än vad de haft tidigare. Nej, men ska vi gå och lägga oss då, kanske? Ja, tror jag det. Kanske inte är någon mening att sitta uppe. Nej. Jag är lite trött. Okej. Vi säger så. Vi säger så. Vi går och lägger oss. Nu lägger vi oss. Han har inte åkt ut, han fast på möten. Vem? Nej. Tyre, jag vet inte. Tyre, ja. Nej. Nej. Mm. Jag vet att hon kommer snacka med honom idag. Det är så? Det är det som är det heta ämnet nu liksom. Vad är rätt och fel? Killarna kan inte stå för att de tycker att han är ett svin. Och vi blir jättemindfuckade, vi fattar inte vad som händer. Men det vänder lite typ. Ja, vem talar sanning? Ja. Nu är plötsligt så börjar man bli osäker på om han har betett sig illa eller inte. Så är han det som de säger eller är det bara konstig? Jävla konstig grej. Ja, men har ni tänkt på Kristoffer? Vet ni vem han är lite samma aura som? Tyst nu. I Love is Blind. Sluta, har du tänkt på det? Ja, jag tänkte pausa för att tänkte jag kan inte säga det. Jävlar. Ja, vad stört. Mm. Oscar. Mm. Alltså, spot on alltså. Mm. Faktiskt. Tänkte du säga det? Ja. Mm. Men de har också så här skägg välfrissade båda två. Verkar genomsnäll. Ja. Känt en skål. Ja, men alltså, verkligen. Skål. Skål för den här dagen. Verkligen. Superkul. Du har bra planerat. Mm. Det är stelt. Ja, men det var en riktig turistdag. Du märkte lite där i bilen att det fanns ett litet kontrollbehov som inte finns. Exakt. Lär dig också. Som inte finns. Men jag tror inte på att det finns ett rätt eller fel. För vem är jag att säga att det är rätt eller fel? Mm. Du har ju din alltså så här, uppfattning av saker som händer. Så, och det kanske inte jag delar. Jag vet ju bara hur jag funkar kring att bli begränsad till att det ska vara på ett visst sätt. Mm. Och jag har försökt vara i såna relationer och runt såna människor när det ska vara på ett visst sätt. Och, det var så mycket av mig som inte var jag längre. Mm. Så att jag hade ingen aning. Jag hade ingen aning om vem jag var. Och det var så jäkla läskigt. Jag hade ingen aning om att Sonja hade gått igenom tuffa saker. Jag tycker det är tråkigt såklart, men också skönt att veta. För att tidigare var jag lite så, förstod hon verkligen det jag har varit med om. Och efter idag när hon förklarade så skönt för mig att kunna förstå henne samtidigt som jag vet att hon kan förstå lite av det jag har varit med om. Men vad var det som gjorde att du tog dig ur det? Alltså är det någonting så här som botten. Är... Alltså botten. Mm. Alltså så mycket botten. Tyvärr. Men man kommer ur det så tänker man så här, jag kommer aldrig igen le eller vara glad. Och sen har jag bara så här, men fuck det här, jag ska ingenting. Det här är bara fel. Det här är allting av det här som jag ska och bör. Blir någonting helt annat av mig och jag blir helt så här, jag blir grå av det. Det känns helt naturligt och rätt att öppna upp mig för Kristoffer kring tidigare relationer. Det är väldigt svårt för mig att prata kring den perioden fortfarande. Samtidigt så säger det också väldigt mycket om varför jag är den jag är idag. Vad var det han hade varit igenom då? Han pratade om att han hade blivit psykiskt misshandlad av sin något ex eller okay. Sådär. Åh fan. Mm. Typ manipulerad och... Okej. Okay. Verkligen. Bra planerat. Så kul. Vad var det bästa med dagen, enligt dig? Det är att jag har spenderat den här dagen tillsammans med dig. Åh, vad fint. Mm. Jag har haft väldigt kul. Och det känns väldigt lättsamt.
Ja, men jag tycker att jag förstår dig på ett annat sätt nu liksom. Mm. Än vad jag gjorde innan. Själv då? Nej, men jag är jätteglad att det blev alltså, lättsamt och härligt. Det var ju lite vad jag ville i alla fall. Mm. Jag bestämde mig ganska tidigt för att så här, jag ska inte ha fokus på så mycket vad vi ska göra utan mer tiden med dig. Mm. Och faktiskt utnyttja den för att lära känna dig och kunna hitta ja, men, så här, en väg framåt. Mm. Mm. Just nu känner jag mig faktiskt otroligt glad. Jag tror att min känsla av Kristoffer alltid har varit att han är en fin person. Men idag har jag fått se sidor hos Kristoffer som jag inte riktigt trodde fanns där. Så jag är imponerad och glatt överraskad. Kristoffer är en väldigt fin människa. Otroligt fin människa. Det här kommer ju låta sjukt nu. Men oavsett vad som händer här så känns det som att så här, man vill typ ha det i sitt liv för det är så kul. Det är verkligen min känsla efter idag. Nej, han blir nog friendzonad. Nog friendzonad. Oavsett vad som händer här så vill jag ha det i mitt liv. Om en annan kille går och vinner. Ja, då vill jag fortfarande vara med där. Jag tror det där är ren bullshit alltså. Hon svarade med en skål. Exakt. Så jävla... Hon, ja, det är friendzonad. 100%. Men hela alltet har börjat med att de liksom har klickat lite i deras bakgrund och grejer de har varit med om. Mm. Det tror jag är starten på en friendzone. Ja. För de kan liksom relatera till varandra att de har tuffa perioder. För du har blivit friendzone! Det finaste du har sagt någonsin. Det hänger absolut en kyss i luften stundtals. Men jag kan ärligt säga att jag... jag ska inte säga att jag inte vill, för det vill jag. Men jag är lite bestämd med mig själv att jag var så här... Det ska inte vara en kyss på första dejten. Jag tror att för min egen skull så vill jag landa i allt innan jag... Ja, det är första dejten. Mm. Jag ville bara liksom avrunda den här kvällen med och visa min tacksamhet för den här dagen. Oj! En handgranat omfram. Var du chockad? Mm. Jag har haft en av de bättre dejterna på länge. Så den här rosen vill jag ge till dig med glädje. Och jag hoppas att du vill ta emot. För du måste träffa mina tjejkompisar. Det kommer att vara så kul! Mm. Jag tar jättegärna emot. Ja, vad fint. Snälla, du är en kram. Ja. Men alltså, du vet det där. Ja. Väldigt fina ord. Och det kändes också som att det var genuint. Som också är viktigt för mig. Jag är så glad. Nej. Nej, nej. Nej, men alltså det känns verkligen toppen. Jag är supernöjd. Tänker ni där hemma det jag tänker att ni tänker, så kommentera om ni tänker det jag tror att ni tänker. Mm. Nej, jag tänker det. Tänker du det han tänker? Nej, faktiskt inte. Nej. Gör du inte Nej. Nej, men kommentera. Nej, jag tänkte faktiskt inte på det. Nej. Men jag kanske inte lyssnar i slutet. Kommentera också bara vad jag får färg på att tröjan. Jag känner att det här känns inte värt längre. Jag känner just nu att det är lite uppgivenhet. Jag hörde att Edvin var här igår. Stämningen i huset känns mer kall. Jag har faktiskt tagit ett beslut. Men jag kan reagera själv sist. Du gav så. Nej. Nej, jag sitter bara så. Men det var om 2 timmar, eller? Morgon, boys. Där är han. Det här nu, då? God morgon. Sovit hemma, eller? Nej, men jag har sovit. I min egen säng. Ah. Uh-huh. Vi turistade lite. Mm. Kollade på hus, snackade, pratade med människor, tog lite bilder, gick till någon brunn, önskade oss lite saker. Mm. Vad önskar du? En ros. Ja, det kan man inte säga, då går det inte uppfyllelse. Jaha. Just det, för du fick du... Det blir bad luck då. Mm. Fick du en ros? Ja. Du fick en ros? Ja. Jättebra kemi och vi varvade liksom djupa diskussioner med bara skratt och ja, skön vibe. Så inget jobbigt alls så, utan bara en skön känsla. Det var ganska så uppfriskande och lära känna henne och bara bra kemi. Så
Det var toppen. Jag är supernöjd. Och jag lovar att från och med nu ska jag inte klaga på att jag inte har fått tid. Nej, nu är du färdig. Vi kan inte dra den. Nej. Det märktes ju att Kristoffer har fått vara utanför huset och träffa Sonja lite grann. Han är ju en av dem som inte har fått så mycket tid och varit i huset ganska länge. Så att han känner sig lite glad. Själv missar du ju otroligt mycket här hemma då. Ja, det är så. Ja, shit, vi badade och sola och fixa och dona och jävlar vad grejer vi. I och med att vi blir färre och färre så blir det ju liksom tajtare och tajtare. Det blir ju för varje kille som drar så är det ju en kille som är närmare att vinna hennes hjärta. Så att det är klart att det gäller ju att vara med hela tiden och försöka visa vem du är och njuta av tiden som du får tillsammans med Sonja. Jag känner just nu att det är lite uppgivenhet. Det är många som inte har fått så mycket tid med Sonja och de här två som kommer in har fått kanske vara de som har fått mest tid med Sonja. Så då blir det kanske att man ifrågasätter lite sin existens i huset och att man kanske har tankar på att ja, åka hem. Det är nog dags att ta det snacket med Sonja nu kanske. Stämningen rent generellt känns rätt spänd. De tröttnar på varandra nu. Vissa kanske känner att det här känns inte värt längre. Man har inte fått någon tid med Sonja. Känslorna verkligen svalnar till och från. Ett jävla hårfäste. Så är det ju, vi har det ju jävligt fint här i människan oss killar. Men man är ju alltså för att bli känt med Sonja och känna på om det är något som kan komma ut av det. Och så har man ju typ inte sett hon på några dagar så man mister lite sån motivationen. Ja, dagarna går ju och man har ju ett liv hemma i Norge också som väntar på sig. Jag känner lite att jag... Savnar det? Trekker emot det? Ja, man savnar lite det och... De sista dagarna har på en måte varit fantastiskt. Fan, han har ju varit där i 3 dagar. Men jag tycker att det är många som börjar känna så bara, fan, nu har man inte fått så mycket tid och när vi börjar sakna grejerna och hemma. Och vad ledsen man hade blivit som bachelorette eller bachelor i det här. Mm. Om man får reda på att, oj, det är sjukt många som vill åka hem. Ja, men norrmannen, alltså han har inte varit där länge. Nej, och han ligger väl ändå helt okej till. Ja. Jag tror... Jag, man kan nog tänka sig att dagarna är långa där alltså. Till slut så blir det ju tröttnar man på att ligga och sola och bada och bara vänta på att få träffa henne eller göra grejer liksom. Det är väl det som är lite test för psyket. Faktiskt, för vi är en sinnssykt bra gäng med killar. Men på en annan måte så kom jag ju på till Mexiko för att möta Sonja och jag har ju nästan inte snackat med henne i det hela tatt sedan första dejten, så jag har gått lite med egna tankar med varför jag är här. Mm, det är fattig. Jag måste tänka lite på det. Man har ju all tid att tänka på slike ting här nede. Men hur tänker du alltså, med det Henrik säger? Ikke få en rose utan att möjligheten blir känt, då det syns jag blir lite kunstig. Så jag förväntar ju nästan lite egentligen att alla ska få en chans i alla fall. Hon har ju hållit på sig. Hur känner du då? Ja, just det. Berätta mer än. Men hade jag känt att så här, det här kommer inte leda till någonting, då hade man också tänkt så. Vi är av en grund. Ja. Jag är lite osäker på om detta är stagen för mig att finna kärleken. Det är vanskligt att säga konkret vad som ska till för att ändra mina tankar, men Sonja är en väldigt fin person som jag är väldigt nyfiken på. Ja, men vi får se vad som sker. Jag tränger och bara fundera lite mer på det här och gå lite en runda till med mig själv, så får vi ta det därifrån. Vet du vad skillnaden är på tränger och mangler? Nej. Inte jag heller. Vi fick liksom aldrig reda på det. Tränger och mangler? Ja, tränger är ju liksom... Är det inte tänker och måste? Jag vet inte. Jag måste. Jag mangler och... Mangler, jag är tränger. Tränger är ju behöver, tror jag. Behöver. Mangler, ja, det är något. Ja, behöver såklart. Ja. Hej. Nämen. Hello. Hej. Kan det inte vara jävligt soft om hon bara fes högt som fan? Och springer ut. Hallå. Hallå. Hej. Hey. Hur mår ni? Mycket bra. Så utan galaklänning. Man ska klappa igen nu. Det blir som en... vad heter det? Typ... Ett sol lite. Du vet, alla samlas sig runt bara...
Ja, jag fan ligger sola och tränar lite. Vad oväntat. Sonja kommer in, alltså chocken och maxad för min del. Jag trodde att det bara ingen känsla. Hej! Tjena Sonja! Nej, fel. Hallå! Bra, hur mår ni? Gott och lukt. Ja, snälla, snälla. Man fick en känsla av att killarna blev helt chockade när jag klev in i huset. Det känns inte som att det ens har slagit dem att jag skulle komma oinbjuden. Äntligen är Sonja här. Kom in, slå dig till ro, stanna. Vi låser dörren, du får inte gå härifrån. Hovmästare. Jag hörde att Edvin var här igår. Jag blir såklart jätte... Alltså, mitt hjärta går sönder. Men samtidigt blir jag väldigt glad att ni känner som jag. För att jag saknar er hela tiden och jag vill hänga med er hela tiden. Jag vill känna att jag kan få tid med er. Vi har kommit rätt långt nu och jag vill att ni ska må bra. Jag vill att ni ska känna att jag ser er och är med er, liksom. Jag fick ju uppfattningen när Edvin berättade att folk kanske hade varit lite ledsna. Men stämningen i huset känns mer kall. Det känns som att någonting har hänt. Det känns som att killarna... Det är någonting i luften. Taylor. Jag har faktiskt tagit ett beslut. Skicka hem Taylor, säger hon nu. Jag har ställt in rosminglet ikväll. Skicka hem honom nu. Vi kommer ha en fet fest istället. Ja, det uppskattar jag. Det är kul ju. Ja. Det är kul. Fan, det var typ det bästa jag har hört på länge. Alltså. Det var bra. Det var positivt. Ja, det var positivt. Jag tror alla är lite lättet för att det inte är rosarmen i dag. Men jag tror först och främst alla bara tänkte nå en liten fest. Bara få upp stämningen lite och är taggade. Så, ja. Men fortfarande, den feta festen, tänk folk blir svimpackade, de mår lite dåligt nu. Bakisångesten, ja. När de vaknar upp, då kommer ju för fan hälften vilja åka hem, ja. Helt plötsligt. Ja. Eller, fattar ni? Det ska bli jävligt kul att se det här. Ja. Jag ska bara gå hem, smida om lite, göra mig lite snygg, det är ändå fest. Så, vi ses senare. Okej, hejdå. Men det känns superkul att vi bara ska hänga ikväll. Det känns som att det här var det jag behöver. Jag förstår. Att ingen kommer behöva få lämna, det känns helt, helt fantastiskt. Det värsta som skulle hända är kanske att det kommer ut lite drama eller lite okontrollerade känslor. Saker som kanske har varit lite unfinished business. Just det! Hallå Taylor! Folk är lite packade, det kommer ju bli jävligt det. Intressant. Just det, ja verkligen. Det blir bra, va? Jag har varit lite trött idag faktiskt, om jag ska vara lite ärlig. Det har varit mycket tankar sen igår och allt det som har varit i huset. Så det har blivit så här att man har fokuserat mycket på det. Så jag var inte beredd på att det skulle bli fest för ingenstans. Heller att jag slösar min energi på henne, bara slösar min energi här inne i huset. Ja. Förstår du? Ja. Men sen absolut, jag kan vara trevlig och umgås med folket i huset. Det kan jag göra. Ja. Men samtidigt, jag är ju här för henne, då måste jag ändå fokusera på henne också. Jag känner ett obehag kring Taylor. Ja, men hur han beter sig och hur han är som person. Att han har en förmåga att liksom gå runt som att han är störst, bäst och vackrast. Och switchar från liksom en personlighet till en annan. Är det länge sedan du hade den singeldejten? Ja. Följer du som att det är på dags för att det är din tur på nytt igen nu? Ja, men det tycker jag. Ja. Det är alltid god känsla när man ser henne. Ja. Jag önskar att Sonja börjar ana ugglor i mossen kring Taylors beteende. Ja, ju tidigare det kommer fram desto bättre, känner jag. Det kommer explodera. Ja, det kommer. Detta är tufft. Han känns väldigt sammanbiten och allvarlig. Du ska också ta in det jag säger och ta mig på allvar. Energin här just nu är inte nice. Oh, det blir drama som fan. Vad roligt. Fan, det slänger in lite sprit. Ja, det blir bara värre. På motsatt effekt. Nej, men vad i helvete? Ja, det här ska bli kul. Skål på festen, eller? Skål då! Kom igen, gubbar! Kom igen, gubbar! Det kommer hon alla. Hej, hej. Kommer hårblås. Alla får chans att liksom hänga med henne. Och det är liksom den tiden som... Jag vet att alla ser man står bara ösen i droger i bollen.
For meg var det ganske deilig at det ikke er noe rosmingel, for jeg har lengt. Og så ser man høyre, ser kameraet. Og vet du hva? Ja. Jag kommer på mig. Att de är kapitel 2. Vad tror du? Jag verkligen tror det. Det är så jävla hela tiden till att någon drar och bara... De får dem och sen bara... Det är så jävla stelt! Fan! Lugna igen. Kicka igång där. Börjar på slåss och grejer. Eller han till höger och sett... Och sen drogade. Inge har efterlyst att få en ordentlig god samtale med Sonja. Jag tror många av de andra killarna har typ lite de samma tankarna som mig. För jag har lite på hjärtat jag har lust att snacka med henne om. Och det är en perfekt anledning nu ikväll att få gjort det. Jag bara fick upp en tack. Kan du spela han norrmannen med långt hår? Ja. Så är jag Daniel. Ja. Det är helt tyst. Jag syns denna festen ska bli hygglig gøy. Och jag tror att när Sanja kommer då kanske jag ger den gula böjen så får vi se vad det sker alltså. Ja. Och jag sitter och väger och kör push-ups nå. Ska du med? Ja, det må du push-up va. Må du med i Mustafas BMW? Ja, bara Sonja. Det är så. De är för härliga de två. Vi behöver en serie med bara de två. Jag ser fram emot att få hänga med killarna i en lättsam miljö. Vi får bara liksom prata med varandra när vi vill. Oh yeah, baby. Ingen behöver liksom... Oh yeah, baby. Någonting, utan vi kan bara hänga allihopa samlade. Ha kul. Nu kör vi. Vad säger ni? Dyngraken nu när hon kommer. Hej, grabbar! Det är absolut mest otippade som kan hända. Hon kommer ju ut att alla bara spänner på varandra. Och så två och två max. Hur tränger du? Daniel är längst bak. Eller är längst fram. Ja, det var står två och två i den här led så. Ja, men det är konstigt. Tack snälla. Ja, men alltså Sonja, hon är en jävla pangbrud. Alltså hade jag haft ett glas här nu, jag hade tappat det bara du sa Sonjas namn alltså. Och välkommen till min bachata-klass. Är ni bachata? Oj, oj, oj! Wow, alltså Sonja är jättevacker. Jag önskar att jag kunde kidnappa henne på något sätt utan att någon i huset märker. Men... Vad säger han? Vad i helvete? Nej, Taylor! Det där är olagligt! Och så bryts det bara. Ja. Han är rekryterare också, han är kidnappare. jag skulle kidnappa henne. Det är ju bara sjukt. Det blir jättesvårt. Han menar väl inte. Alltså, jag menar rekrytera henne. Vi hade någon annan sagt i huset så hade vi inte tänkt någonting. Men nu är ju Taylor lite lurig. Mm. Jag vet inte, jag är ingen bra... Nej. Om alla har kramat så sparar vi det bästa till sist. Han är för härlig. Det är därför jag tänkte ta min. Toja! Fan bra. Nej, men kom igen. Så när du sätter. Alltså, den här stämningen är bra. Där kommer bli en bra kväll. Och Taylor tar upp ett vapen. Jag har fått en följ med mig! Spåra. Ska vi slå oss ner kanske? Ja, vi slår oss ner. Åh, oh, tack snälla. Hallå, hur känns det för er att vara här? Det känns bra. Nu är det så när du är här. Då blir det mycket bättre. Har killarna tagit hand om er? Henrik, kom och slå dig ner. Ja, Emil. Jag orkar inte att alla ska vara på henne. Nej, det blir sån konstig. Ja, som det blir jättekonstigt. Han ser på mig. Men du säger ju. Fan vad snygg du är då. Du kommer in här och bara alla lamporna typ bara dras till dig. Allting är bara glittra och glammar. Det blir för mycket. Tack snälla, vad fint. Vad glad jag är. Jag, William och Henrik, vi sitter runt vårt egna lilla bord. Härligt att hänga med. Fan vad snygg. Fan, du var så jävla snygg idag när lamporna kom in och alltså det vinklar sig. Ja, det var kosrig. Och så kommer han med. Jag syns du är så grej då! Har du sett den där sjuka magmuskler? Och så... Jag syns kosrig, ja. Ja, det är jävligt fet lampor. Han älskar belysningen. Ja, jävligt fet spotlight. Ja. Men alltså det känns supermysigt. Det där för mig, den här avslappnade kvällen som hon hade sett framför sig, kanske inte blir exakt det när alla... Det kan vara ett strategiskt move att om Sonja är intresserad då kommer hon att ansluta till vårat bord än att vi
sluts upp alla runt ett och samma. De försöker köra the game. Det är för dig hemma, brukar du festa mycket hemma i Sverige? Men jag är en riktigt så här socialare. Det här älskar jag. Det här är så här, det här. Vi kanske framstår som de osköna som bara går iväg och bara sitter och är osköna. Men det är inte det det handlar om. Nej. Jag ser att Henrik, William och Emil går och sätter sig vid ett eget bord. Vill ni inte hänga med oss? Vill ni inte hänga med oss? Jo, men... Det kan ju inte säga... Vad svarar det henne? Vill ni inte hänga med oss? Ja, det är så lack! Fast jag älskar Emil. Ja, det är underbart. Han är så jävla bra. Han är fantastisk. Han är så bra. Vill inte ni hänga med oss? Han är ju för jävla god. Ja, ja, det är härligt. Man vill ju ha honom här och sitta och reagera. Ja, han är ju lite komiker. Ja, blir det, utan att han vet det. Ja. Det är lite Björn Gustafsson alltså. Ja. Ja, men kolla på alla. Vi behöver inte hänga över. Jag tycker att det är en väldigt dålig strategi att sätta sig vid ett eget bord. När jag har sagt att nu kommer vi ha en fest och vi ska hänga allihopa tillsammans. Se sällan att du kommer på ett party och så är det 10 bröder och så är det 8 av dig. Där är du lite mer nyfiken på de som är sån. Okej, de är inte helt... För de tror att de har världen. Så... Ja. De kör ju det grejen. Ja. Jag vet inte vad det är som sker där borta. Oh. Töntigt. Heller det än att dra på stan, gå ut och liksom parta. Då tycker jag hellre tvär. Ja, fan, jag måste ha ett samtal med sonet. Låt oss köpa 2 flaskor bubbel och chattra i 100 timmar. Sonja, har du ett minut med mig? Självklart! Tack grabbar, jag kommer tillbaka. Vi ses om en stund. Jag kan ta det, men kanske vi kan ta det här uppe? Ja, det kan vi verkligen göra. Det är inte konstigt tycker jag. Nej, men nu kommer han ju säga att han vill åka. Ja, men alltså gå iväg lite. Är man ett? Sinnssykt fin date sammen. Ja, det hade vi. Det var en fantastisk start. Kom in som merman, vi badet i sjön. Vi seilte bort och tog en date sammen upp på taket där. Gud vad vi babblar. Alltså jag har inte babblat så mycket på någon. Jag kände att vi allerede bara på den korta tiden fick liksom ett intryck av varandra, hur du är som person, hur jag är som person. Eller jag kände i alla fall att du fick ett litet intryck av hur jag är. Man har ju sina förväntningar på förhand hur det kommer till att vara. Och, vad har du haft med förväntningar då? Jag vet inte. Jag såg för mig att man var ännu mer med dig. Och att var... Jag vet ju också för dig att detta är tufft. Det är ju helt nytt för dig också. Det är inte många killar på en gång. Jag har ingen aning om vad Henrik har på hjärtat. Han känns väldigt sammanbiten och allvarlig. Så jag vet faktiskt inte vad det här kommer leda. Jag syns det är också väldigt vanskligt. Jag har gått nu de sista, i hvert fall 2 dagarna och tänkt väldigt. Men jag känner att denna situationen inte är... Det har fått mig att tänka lite och det är, jag tror jag dessvärre ger mig här. Och så önskar jag dig all... Man gillar ju honom. Mitt hjärta önskar att du finner det här. Uansett vem det är. Det är en fantastisk grej där borta. Så jag hoppas verkligen att du finner kärleken med en av dig. Tack. Tack snälla, vilka fina ord. Ja, jag får en kram. Verkligen. Nej, vad tråkigt. Fan också. Mm. Väljer att lämna ikväll. Den här situationen är otrolig. Och den är väldigt känslosam. Det gäller att ha ett jävla pannben för att orka igenom allt. Det är ju en jävligt hypefest i alla fall. Ja. Så här, separerat i början, jag åker hem. Det är liksom, stämningen är ju... Festen börjar så. Ja, exakt. Ja, men så här, alla är lite konstiga typ. Ja. Om alla de här känslorna och det här, den här resan. Så att jag förstår att man ger upp. Hallå, grabbar. Gutta, jag har något att berätta. Nej, Sonja, vi har haft en väldigt fin samtal. Att finna kärleken på denna måten för mig är inte helt riktigt. Och då känns det riktigt för mig att förlata dig nu idag. Och då får ju dere också möjligheten till att bli ännu mer känt med Sonja. Och jag hejer på hela gängen här, verkligen. Jag önskar dig lycka till. Så kan det vara. Tack, nu har jag inget att skåla med Henrik. Nej, fan, dela med dig. Du vet vad jag tycker om dig. Ja, jag vet. Nej, jag tog beslut om att lämna ikväll för att jag har tänkt på det i flera dagar nu och det är en väldigt speciell setting att försöka finna kärleken på TV. Och jag känner att det kanske inte är ett måten jag ska finna kärleken på, så får jag hellre fortsätta lyckan hemma i Norge eller i Sverige. Fan, det vill jag bara, jag förstår inte problemet. Ja.
Det känns jättejobbigt att han drog, men... Ja, de känns ju som alltså, ja, ja, norska och svenska, ja, typ. Ja. Känns, men han har, samma. Han har varit ett litet lyckopiller i huset. Ja, det har han varit jävla, ja, verkligen. Alltså. Bra, han vill åka hem nu för att det har blivit sämre stämning också. Liksom, ja, kanske, han kanske känner att men jag vill ha det gött. Men han sa att han vill ju hitta kärleken genom att tävla om den, verkar det som ju. Eller, nej, var det inte något sånt? Ja. Han kramar dem två varandra. Nej, men kolla. Det syns här, det är jävla. Det ger ju mig också mer utrymme för att träffa Sonja och prata med henne, och det är därför jag är här. Puss och kram, Henrik. Henrik. Vi ses i Norge. Ja. Ha det. Oj. Jag undrar vad hon tyckte om det. Nej, hon gillade inte det. Det gör hon inte. Nej. Vad händer med festen nu då? Nu ska jag dra iväg med henne, tänkte jag. Hur mår du? Jag mår bra. Hur mår du? Nej, inte alls. Mm. Nej, jag vill bara säga att jag är väldigt glad att du tog din tid och kom hit idag. Mm. Och det behövdes verkligen. Mm. Allt som har hänt i huset och vad som håller på att ske. Men sen när du sa att du ska ta del av det här festandet, så blev jag oerhört glad faktiskt. Jag ska fundera lite på så här. Jag vet ju inte vad som händer i huset när jag inte är här. Men som du liksom tar upp. Mm. Det känns ju som att det är något som har hänt. Som jag inte vet om. Mm. Och jag tycker att det känns väldigt jobbigt att jag inte vet om vad det är som har hänt. Och, men det, att det känns, och det är också en grej som jag tycker är väldigt, liksom. Och det är väldigt viktigt för mig. Jag har ändå pratat om det här nu antagligen med dig. Att jag ska ändå upprepa mig gång på gång. Mm. Det skadar ju mig, för jag är inte här för att sitta och ljuga om sådana saker. Okay. Förstår du? Det är, en låg nivå att kunna sitta och säga om jag kysste eller inte. Förstår du menar? Hon är fortfarande fast med det här med frågan om jag kysste eller inte. Ja, jag får åka hämta henne. Jag måste göra det. Ja. Det är väldigt tråkigt att det blir så där. För jag var inte beredd på att hon skulle ta upp det igen. Ja, jag trodde verkligen att vi hade kommit förbi det. Man får också tänka på att hur mina känslor ska vara för dig också. Inte bara för att vad du känner för mig. Hänger du med? Vad jag försöker säga är att inte bara... Kalle var tvungen att åka till sjukhuset för Sanna är dålig. Och som ni vet så ska de ju ha barn snart. Så det är ju väldigt förståeligt. Ja, hon ligger inne med dropp. Och jag tror att hon behövde åka hem. Hon var inte så sugen på att sätta sig i en taxi hem. Och det förstår man ju fullt. Nej. Så Kalle behöver åka och hämta henne. Så det blir du och jag. Ja. Fan vad stelt. Ja, men vet du vad jag kan säga? Rakt upp och ner. Nu när du ändå pausat. Jag tycker det är konstigt att han att säga så som han sa. Så här, ja, det är klart jag ska tänka på dina känslor. Men du får tänka på mina känslor också. Det är så här, va? Var du ny här för att dejta eller vad? Frågan är om hon måste ha synat det här på något vis nu eller? Tyler kommer åka. Om man hoppas ju det. Mm. Och jävlar, det blir intressant att se vad det är. Ja, men det gör han. Det handlar om vad du tycker, utan det handlar om hur jag tycker också. Jag är verkligen inte med på vad Tyler försöker säga. Det känns som att han är lite så här på sin vakt. Jag är inte här för att leka runt. Om jag ska leka runt, då kan jag lika väl åka hem, du vet. Förstår du? För jag har inte tid att sitta och ljuga om jag kysste eller inte. Det här känns som att det läggs på mig på ett annat vis. Och jag gillar inte det här. Och jag ska hela tiden gång på gång upprepa mig för dig. Tycker du att du har gjort det gång på gång? Nej, men jag har tagit upp det två gånger med dig nu. Och jag vill någonstans att du ska också ta in det jag säger. Mm. Och ta mig på allvar. Oj. Energin här just nu är inte nice. Vilken jävla brakfest är det? Oh, fy fan, high five. Vad tråkigt. Du ska ta in det jag säger, du ska ta mig på allvar. Hon har ju sagt upprepade gånger, jag hatar när folk säger till mig hur jag ska vara och vem jag ska vara och vad jag ska göra. Nej, det är så konstigt. Det där blev världens sämsta fest. Det där blev världens sämsta fest, ja. Man hade ju garvat om man var där. Ja. Alltså, vad är det? Vad är det som händer? Vad händer, ja. Alltså, kommer Emil nu, då blir det och här tryck, alltså. Ja, det blir kul, ja. Men det tror jag. Kan jag snälla få bara prata klart? Det bara mals på om han. Jag åkte dit med intentionen om att kanske hitta en livskamrat. Åh! Du skämtar! Det är på riktigt världens sämsta fest. Han åker hem! Du skämtar! Nej, stackars Sonja. Ja, stackars Sonja. Jag tycker också att jag ska ändå upprepa mig gång på gång. Det skadar ju mig, för jag är inte här. Det måste kännas jättehemskt. Tänk, det är inte hon som skickar ut folk. Folk åker från henne. Ja. Men det är ju inte henne, det är ju situationen såklart. Men hon verkar ju som världens härligaste tjej. Det är ju, verkligen. Jag hade bott skit jag var henne. Ja, fan är det här. Det har varit jättejobbigt. I veckan får inte jag skicka hem någon, för ni skickar hem er själva. Ja, herregud. Ja.
Få sitta och ljuga om sådana saker. Okay. Förstår du? Det är alltså en låg nivå att kunna sitta och säga om jag kysste eller inte. Förstår du menar? Mm. Du har fattat att det finns sådana människor som sitter och ljuger och saker och ting. Jag fattade, jag var beredd på det när jag kom in i huset. Mm. Det känns som att han börjar mala på om saker utan att jag ens har egentligen fått prata med honom. Jag vill någonstans att du ska också ta in det jag säger och ta mig på allvar. För jag är inte här för att leka runt. Om jag ska leka runt, då kan jag lika väl åka hem, du vet. Förstår du? Att jag ska vara tacksam över att han är här. Han är manipulerande alltså. Vilket jag är. Och jag tycker att jag är väldigt tydlig med alla grabbar jämt varje gång jag kommer in i huset. Att jag är tacksam för deras tid. Men tydligt. Lyssna. Nu är jag vill inte bli frustrerad. Men det känns inte som att du lyssnar på mig. Men för min del, för du pratar som att jag vet vad som har hänt. Och jag vet inte vad som har hänt. Och det är det jag försöker förklara för dig. Nej, men jag tänker bara på dem. Alltså, kan jag snälla få bara prata klart en gång? Jag tycker inte att jag ställer dig mot väggen. Utan jag tycker att jag ställer en öppen fråga som är, vad är det som har hänt eftersom jag inte har varit här och hört? Och det är någonting jag inte vet om själv. Okay. För det är väldigt svårt för mig att svara på någonting där jag vet själv om det är sant eller inte. Jag fattar. Hur sa du? Jag vet inte vad mer jag ska göra. Nej. Så då tycker jag vi släpper det och så går vi vidare. Ja, men det är det jag tycker också. Sorry. Jag och Taylor kommer fram till absolut ingenting i vår diskussion nu. Så jag känner att det här spelar ingen roll. Vi hör inte varandra. Vi förstår inte varandra. Då släpper vi det. Du är vacker idag. Tack snälla. Ja. Jag ska gå och besöka The Ladies. Jag kommer. Det gör vi. Du sa det sista, varför du raggade upp sig lite. Du är vacker då. Lämna det bakom oss och gå vidare. Nej du, det var kört. Ja, det är klart alltså. Ja, han är inte det. Det är ju jättekonstigt. Det här som en fest. Nej. Det här är liksom... Den är lite trögstartad. Nej men. Vad jävligt. Att jag kommer göra samma sak som Henrik. Nej. Jag tror inte på det, kanske ser det. Jag tror inte att det här är inte min grej. Du driver. Tyvärr inte. Jag hör inte det här. Emil har ju öppnat upp sig för mig lite grann under veckan om vart han står någonstans och hur han känns att vara i den här bubblan. Även om jag kanske haft lätt att fly från mina känslor tidigare så kommer jag inte göra det här. Vad som skulle göra att Emil stannar ikväll tror jag beror mycket på ifall han får en tid tillsammans med Sonja och får prata lite grann om sin situation och vart han står någonstans. Skål boys. Skål gubben. Love you man. Love you boys. Love you. Jag tror att det blir helt avgörande om Emil blir kvar ikväll. Tror du han åker? Ja. Tror du? Han bestämde sig för en vecka sedan tror jag. Nu får jag ont i magen. Nej. Alltså stackars Sonja. Det har varit ganska omtumlande för mig. När det lämnade 3 stycken fina killar så trodde jag att jag skulle få chansen att visa vem jag är. Och jag åkte hit med intentioner om att kanske hitta en livskamrat. Mm. Men det känns som att tiden springer iväg lite för snabbt och att jag inte kommer få chansen att visa vem jag är. När det kommer till känslor så är jag ganska djup och jag kanske är ganska svår att ta in. Och det är saker som jag försöker att bli bättre på. Fint pratat. Mm. Sorry. Du är okej. Hallå. Ta typ det. Kolla. Nej, stackarn. Är ni? Vad fin du. Jag tycker om dig precis som du är, Emil. Handlar väl inte om det? Nej, jag tror inte han har tvivlat på sig själv i det här läget. Jag tror mer bara att han vill nog fan bara åka hem och känner att jag har blivit mycket malt. Det här var inte riktigt det. Jag tycker om dig precis som du är. Han bara, okej, ja. Ja, det är kanon. Att visa vem jag är på riktigt för att du ska... Älskar mig för den, ja. Emil är jätteupprörd just nu. Och jag känner verkligen med han.
Han har så ont i sitt hjärta. Det här är så jobbigt för honom. Det känns som att det ligger väldigt, väldigt mycket bakom hans sorg. Det jag kan göra är bara att så här, visa honom att jag vill spendera tid med dig. Jag vill att du ska vara här. Jag tycker att han är en jättefin person. Vill du inte vara kvar? Är det det du försöker säga? Jag hade kunnat se mig med dig. Mm. Men jag vet inte om du hade kunnat se mig tillsammans med dig. Lyssna, Emil, om jag inte hade känt någonting för liksom er så hade ni inte varit kvar. Sen vet jag inte vad som kommer bli vad. Men här och nu idag så vet jag att jag vill att du ska vara här. Hade det varit rosmingel idag så hade du fått en ros. Oj, mm-hmm. Det kan ändra någonting. Oh, han är så söt! Kolla vad glad han är. Han är så söt! Ja, men det var bra. Då kommer inte han lämna då. Nej, det där var bra sagt av Sonja. Det där var bra Sonja. Ja, det behövde han höra alltså. Ja. Du tar beslut för dig. För det är du som ska leva med det beslutet du tar. Men, alltså, jag vill lära känna dig mer. Mm. Tiden kanske får vara knapp då. Pina, du. Oj, händer det någonting nu? Mm. Va? Vänta lite, jag måste bara säga, är det... Alltså, visst, är han smart eller? Ja, men vet du vad? Han känner ju som han gör och ja. Han tog upp det här. Ja. Men det här var jävligt påtändande för henne, tror jag. Det var smart, för hon märkte, ja. Oh, jävlar, håller jag på att tappa dig nu här? Nej, för helvete, jo, jag gillar ju dig. Tror du inte att hon ändå fick en glöd för honom nu? Ja, men säkert. Ja, men för att hon kände väl så här att jag vill inte tappa det här. Nej, men säg, han var rak och ärlig, pratade ja, ja. Bra ja, ja. Och lite tårar på det. Ja, men det var fint. Ja. Ja, men då åker ju inte han hem, för hon sa ju det. Hade du fått en ros? Ja, nu är det jävligt konstigt om han åker. Ja, nu, om man säger det. Alltså, fast ändå, jag kommer nog faktiskt åka hem. Fan. Oj, det var nog den finaste scenen hittills. Samtal. Hon hade god förståelse i mina känslor. Men samtidigt så påtalade hon vikten av att hon ville ha mig kvar och... det var kanske den bekräftelsen som jag behövde. Känns det okej? Det känns okej. Oj, det blir en dejt för honom. Mm, ja, det, hon gillar också tror jag att han kan visa känslor. Jag vet inte vad jag ska ja. Göra, men... hjärtat säger att jag ska stanna och hjärnan kanske säger en annan sak, men jag får lyda efter mitt hjärta. Emil kommer bli glad nu. Eller vad heter han? Ja. Nej, han... William. William, ja. Men hörni, vart är Taylor någonstans? Vet inte. Vi vet inte. Ingen aning. Det var en bra fråga. Han är väl och laddar sin AK för tur. Han kommer tillbaka nu. Det är kidnappare. Nej, det, men vart är han? Han är på toa. Eller? Jag tror han är ute faktiskt. Nej. Okej, jag går och kollar. Då hade de inte gjort en sån här stor grej av det. Nej, nu... Säg inte att han sitter och gråter nu. Jag orkar inte. Nej, jag orkar. Vad är det som händer? Hej. Va? Gråter han? Ska vi prata lite? Ja, gärna. Kom. Jag mådde inte så jättebra efter det här samtalet vi hade nu senast. Han åker. För jag är här för rätt anledning. Och jag har sagt det från början. För jag är väldigt färdig med det här med att om jag kysste eller inte. Jag har kollat i ögonen och var rak och tydlig. Och sagt verkligen att... ja. Det stämmer inte det som sägs i huset. Och i detta fall så var det Ian som hade tydligen skrivit upp den frågan. Och han är ju redan på väg till Sverige, så jag kan inte ta det med honom. Och jag har sagt det klart och tydligt till dig också att för mig är det mycket... Släpp det! Vad gör du? Förstår du? Det tar på en verkligen. Jag kom inte hit halva jordklotet för att bara leka runt. Det bara mals på. Exakt. Återigen. Om så han. Skit. Att han. Vet du vad? Hon säger på plats. Vet du vad? Din resa slutar här nu. Åh, jag hade blivit så glad. Det var så bra, ja. Så jävla bra. Jag tror hon kan, för nu, hon tänkte nog att okej, okay, nu kanske han har förstått att han ja. Kan inte säga så här. Så nej. Bara, nej men jag är så trött på det här kyssgrejen och jag hade tagit det med honom om han var här. Och, alltså som hon säger, han bara maler på. Ja. Maler på, bara maler. Hon skulle leta han en rosa och bara krossa den. Ja, exakt. Framför ögonen bara. Ja. Det gör mig så jävla ledsen. För det påverkar mina känslor, det är inte bara dina känslor som det handlar om. Du har sagt det här! Du känner bara så här. Du har inte i den här frågan någon gång frågat så här. Men hur mår du Sonja? Hur uppfattade du det här? Yes. Jag har haft så mycket av sånt här skit. Och jag är inte intresserad av sånt här i mitt liv. Skicka.
Jag hör dig, Taylor. Jag hör dig. Och jag förstår. Jag kommer inte fortsätta gå in i den här dialogen med dig. Jag känner inte att jag blir hörd. Jag förstår dig, men jag tror inte att den här viben är något jag vill ha i mitt liv. Nej, och det är ingenting jag vill ha heller. Det är därför jag tar ut det liksom. Och det är något jag har gått runt och tänkt på några dagar också. Mm. Och jag respekterar det. Och det har ändå landat till att du har dykt upp vem som har skrivit upp det lappen. Mm. Och för min del... Vet du, för mig, jag skiter i det. Jag tycker att vi släpper det. Och sen så tror jag att det är en bra grej för oss att vi har kommit fram till redan nu att vi två inte har en vibe för en framtid. Och jag känner samma sak. Ja. Det var en kul resa att lära känna dig och jag uppskattar verkligen den här stunden mellan oss. Och jag ville bara ha en bra vibe. Med tanke på att det är en fest. Vad är det med vibe? Ja. Just nu så känns så jävla bra. Det lite befriande att avsluta min och Taylors resa. Vi är inte gjorda för varandra. Vi har inte bra vibe för varandra. Och att vi tar fram det här hos varandra. Det är en sån röd flagga. Vet vibe alltså. Varför säger de det hela tiden? Jag och Taylor har pratat lite. Vi har kommit fram till ett beslut gemensamt. Att... Vilken tönt! Ja, vilken jävla tönt! Ja, oh, faktiskt alltså! Ja. För när hon sa bara, vet du vad, det här kommer inte våga. Nej, jag tänkte faktiskt också det. Jag tänkte också det. Nej, det tänkte du inte. Du, eftersnacket, det kommer snart. Ja. Det ska bli intressant. Ja, det blir intressant. Ja. Taylor kommer åka hem. Taylor kändes väldigt otippat att han skulle lämna, men jag vet inte riktigt vad som hände där. Och det känns lite diffust. I detta fallet så känns inte det rätt för mig att fortsätta äventyret. Och jag önskar henne det bästa och jag önskar er alla här inne också det bästa. Så, ja, så ses vi hemma i Sverige igen. Tack. Så är ni välkomna till Tacos. Taco Night. Jag tror kanske att beslutet var gemensamt men att det låg lite mer hos Sonja. Mm. Kan man lugnt säga. Kul att se dig. Ses hemma i Stockholm. Att hon kände nu kanske det som vi andra killar har känt, att han kanske inte visar upp den bästa sidan av sig själv. Jag får väl dansa mig ut härifrån alltså, som jag är duktig på. Dansade dig in. Ha det bra. Nej. Åk bara. För mig känns det ändå skönt att jag nu bara... Och så vill han imponera sista gången, sa jag. Kolla här. Ja. Kan vi dansa ur det som är jävligt duktig på. Ja, exakt. Kan fokusera på härliga människor och min resa istället för att känna att det är en liten tagg som ligger liksom gnager någonstans. Nej, men det var jätteskönt. Skulle du säga att hon förlorade huset? Bästa kap, absolut. En som varit rak och tydlig, vågat ta för sig, inte rätt att säga vad han tycker och känner. Och ja, det finns många fina sidor hos mig som hon hade kunnat få, men... Ja, det är dags för eftersnacket. Så här kommer, vad fan heter det? Talar ut, eller vad fan heter det? Grabbarna. Skitsamma. Av killarna avslöjar allt. Vilken känslomässig vecka vi lägger bakom oss. Och det var också som att den nådde sin kulmen på den här festen. En fest som Sonja initierade för att hon ville hänga tillsammans med alla killarna lite mer avspänt. Men den här festen hann ju inte ens börja innan du, Henrik, väljer att ta Sonja åt sidan och säga att han vill åka hem. Henrik sa hej då och då kunde festen dra igång. Han packade väskorna och gick. Stämningen var på topp. Det tjoades och det kimmades och alla var glada. Nästan i alla fall. En av våra killar däremot. Han höll väldigt låg profil. Vi är så tysta. Eller vad är det om att det har varit så tyst? Det har varit ganska omtumlande för mig. När det lämnade tre stycken fina killar så trodde jag att jag skulle få chansen att visa vem jag är. Och det kommer in två nya grabbar. Då känns det som att tiden för mig kommer springa iväg för att visa vem jag är. Jag vill inte vara en quitter och bara ge upp saker. Vill du inte vara kvar? Är det det du försöker säga? Eller vet du inte? Eller vad behöver du från mig just nu? Jag tror inte att jag kommer kunna visa vem jag är för att du ska gilla mig för vem jag är. För mig är du otroligt fin, du är vacker. Det här är så fint. Det här säger så mycket om dig, Emil. Och bara genom det här har du växt i mina ögon ännu mycket mer. Om jag får vara egoistisk
så vill jag att du är kvar och fortsätter experimentera med den här resan. Men du ska känna att du tar beslut för dig. Och det är jävligt bra Sonja alltså. Alltså, jag tänkte säga vilken jävla pedagogisk. Ja, ja, hon är jävligt bra. Dra åt helvete. Ja. Alltså hon... Alltså hon säger ju exakt det som, ja, det som är rätt. Liksom. Hon, vet du vad, hon har varit en väldigt bra typ lärare. Eller så här, ja, alltså... Ja, verkligen. Helvete. Ja, hon är grym. Det var ganska... Det blev ganska känslosamt där uppe. Ja, jag såg det. Jag blev väl ganska ledsen och sen blev väl hon ganska ledsen över att jag hade haft, eller över att jag tänkte lämna. Ja. Men hon ville väl att jag skulle försöka ge den en chans. Eller det är väl fler kuksugare som ska åka ut innan jag. Sen kommer jag... Nej, men... Emil! Fler kuksugare? Vad menar han? Alltså han är så oförutsägbar. Han är oförutsägbar. Ja, vad är det som händer? Så, nej, det är klart jag har svårt att visa känslor. Det är fler kuksugare som ska... Oj. På sista rosen, det vet jag. Men... Kanske. Vi kör ut de här kuksugarna. Säg inte det. Rätt på det så är det du och jag som står där och... Ja, och det... Låter bli så då. Ja. Men då vet jag att inte någon av de andra kuksugarna. Ja, ja jag vet inte. Men Emil! Vad händer? Du sabbar ju allt nu. Yes. Ja, Emil. Va? Vi vill börja i känslorna här. För att jag ser, det här samtalet mellan dig och Sonja tycker jag är jättefint. Ingenting. Berätta vad du kände. Nej, jag vet inte vad jag ska säga alltså. Jag beter mig ju... Nej, alltså, Emil, när jag ser det här klippet ser jag en kille som känner... Jo, men alltså grejen är... Nu, det finns en sida i det här klippet som, ja, där är jag en. Och sen på den och andra sidan så är jag någon helt annan. Och jag kan inte ta in typ allt i det här klippet för att... fan, jag blir besviken på mig själv typ. Jag tycker att du ska veta att utifrån så ser det ut som att du är jävligt stor människa i alla fall när du sitter där och pratar med Sonja. Det ser jävligt fint ut och jag har inte varit med på den här resan och sett hela din resa vad du har gått igenom. Men bara utifrån sett så tycker jag att du ska veta det. Du borde inte bli besviken på dig själv. Ja, vad bra. Du borde vara stolt över att du ens vågar sitta där och säga det och tycka vad du tycker. Håller med. Känns det att höra det? Nej, det känns bra men samtidigt så... Finns det ju ett sätt som jag uttrycker mig på som jag blir sjukt besviken över mig själv. En annan sak som jag tänker på också när jag ser det här är att du säger att jag tror inte att jag kommer stå där vid sista rosen. Men det är andra som ska utföra det. Om du ändå inte trodde på det, var det värt att vara kvar då? Jag och Henrik hade ju pratat om att vi skulle åka hem. Men sen så ja, fick hon väl mig på lite andra tankar. Det fanns väl fortfarande de känslorna av uppgivenhet kvar att fan jag skiter i det. Men sen... Försökte jag väl att ge det en chans till, men känslorna, ja, de fanns kvar typ. William, du är ju nära Emil här och peppar honom och säger att du hoppas och vill att ni ska liksom få göra hela resan ihop. Vad tänkte du när han mådde sig? Nej, men han hade ju luftat och berättat lite grann om hur han känner. Och det hör ju ihop med den här ovissheten, väntan på nästa dejt och känslor och tankar som går upp och ner och sen så är det ganska obekväm och olustig situation att kanske dela ens tankar och känslor med sina konkurrenter. Mm. Där man kanske hade velat lufta med någon hemifrån kanske som man är trygg och som känner den på rätt sätt. Jag tycker det är gulligt att ni delar det målet att ni vill stå i sista rosen tillsammans. Så att det är tydligt att William vill mot sista rosen och att han vill ha Sonjas uppmärksamhet till varje pris. Det har ingen missat. Var ska du? Jag hade inte vänt på klacken utan en kran. Tror du eller? Hej. Ska du umgås med mig ikväll? Som fan ska jag göra det. Shit alltså. Nu ska jag synkas här. Oh my god. Jättefarligt. Ja, festa med dig. Mm, är du snäll med alla som är här när jag är här? Ja. Bra. Jag är typ den sötaste i huset. Jag har en nästa mikrofon. Ni, vad tycker du om idag? Och sen skulle jag gå till synken nu. Synkas inför the party. And the eagle was there. The eagle was there. Where in the sink? The tennis court. Oh, it was. Mm. Oh, yeah. Oh. Oh, lukt. Alltså. Hennes doft sätter sig direkt. Alltså, hon luktar så jävla gott. Det snacket som vi har, det är så här. Hon har ju lite så här.
Och det tycker jag är roligt. Alltså hon driver med mig hela tiden. Ja, men som nu så här, då får du ingen ros nästa gång. Hon har lite attityd, jag älskar det. Alltså, det är så jävla roligt. Hon ja. Och det är så jävla läckert. Hon är ju lejon också. Är du, vad är du? Lejon. Han är ju kär. Ja, du är det gulligaste jag vet. Du får lura i någon annan att du råkade springa på henne där. Ibland så händer det så. Plötsligt händer det. Precis som till slotten. Så det var inte så att du hade lite koll på. Kanske hade någon lite bil och där. I ögonvrån. Ja, jag fattar. Kan ha varit så. Det var klokt i så fall. The Eagle, var det liksom ett vedertaget smeknamn på Sonja i gruppen? Ja, men det var en grej i huset. Att det var så här, The Eagle has arrived. Då visste alla, okej, hon är i närheten. Då gäller det att skäppa till sig. Kamma till sig lite. Vi har ju luskat lite i de här eventuella pussarna när vi inte har varit med kameror. Och det har sprungit sig iväg på någon parkeringsplats i någon pyjamas. Och det har kramats här på tennisbanan. Ja, just det. I förra avsnittet, eller förra veckan, så sprang William iväg med Sonja. Han bar upp henne och så sprang de och hånglade bakom henne. Typ. Gjorde de det? Ja. Va? Ja, så det är ju verkligen något på G där, om man säger. Var du liksom flink på att hitta de där stunderna? Man ser ju ett tillfälle så får man ju ta den. Man får inte vara sist på bollen. Upplevde ni andra att William alltid var först på bollen? Ja, jag tror han gjorde lite utmärket att han snäck sig lite runt buskarna. Och Du får titta lite. Benytte sig av möjligheten när vi andra så bort. Då var han på plats. Ja. Jag kan säga så här, jag sitter bredvid William nu och jag tror inte han har duschat sen dess. För jag kan känna Sonjas lukt också. Är det bra eller dåligt? Det vet jag inte. Lite läskigt. Vad säger du då, Valen? Det har varit lite mer som William på att hitta de där små tillfällena. Ja. Men Ville hade bra öga för det. Alltså, ibland visste man inte ens att hon var på plats. Och så här, nej men jag hittade Sonja där borta. Så, aha. Och så stack man dit själv och så var tiden slut. Liksom. Ja. Men, Blev lite sura när han kom tillbaka. Doftade Sonja och var glad och hade hjärtögon. Alla ville ju mysa med honom efteråt för att få lite av den doften. Så det var ju liksom. Mysigt. Gulliga ni är. Jag älskar de här små kärleksknepen. Nu tar vi oss en liten bensträckare. Så när vi kommer tillbaka då ska vi prata mer om den här festen. För jag vill inte se dålig ut i TV. Men hon ska inte försöka vara överst. Va? Det gör ju att det bubblar och till slut så rinner det över. Och de försöker ju förvränga hela det. Liksom det blir ju fel. Hon ska inte vara... Han fortsätter och förnekar. Ja, det är, han kommer skämma så mycket när han ser på det här, va? Ja. Jag vet inte. Eller så gör han inte det. Eller så gör jag, exakt. Jag till killarna avslöjar allt. Nu var det ju äntligen dags för Kristoffer att få gå på sin första singeldate. Och det blev en roadtrip med sig turistsightseeing, avslutades med mysig middag. Det var verkligen en hel dag. Killarna hade gått och lagt sig innan han kom hem. En perfekt första dejt kan man ju tycka. Och då tänker man också att så här, då borde ju stämningen vara på topp mellan Kristoffer och Sonja när de ses igen på festen. Men så verkade det inte riktigt. Nej, det var han som stod själv. Ja, vad säger Sonja då? Ska vi göra nu då? Nej, men alltså jag... Jag tänker att... Ska vi bara slå oss ner och hänga lite, eller? Ja, allihopa, alltså så här... Bara komma ner lite. Ja. Men toppen, det är jättedålig idé, eller? Nej, toppen. Okej. Allihopa gärna. Innan, så får du säga hej då till alla sen. Nej, men jag ska inte säga då. Ska jag gå? Nej. Vill du skicka hem mig? Jag bara... Vill du att jag ska gå hem nu? Absolut. Kom, gärna ta med mig. Vi gör det, men vi hänger lite. Mm. Ja, och så säger ja. Vi precis. Okej. Okay. Jag håller faktiskt med. Det känns som att det här är eran vibe. Och jag men sluta med vibe nu. Mm. Blir han ledsen för det då? Hon sa ju bara att hon skulle fixa... Jag är inte riktigt att vara sån här. Missuppfattar jag något eller? Nej, men jag ville ha lite tid med henne och snacka bara, alltså snabbt direkt med en minut och det går inte och jag fattar varför. Det är typ fel forum, jag kan inte vara mig själv här. Och alltså, det är det som inte. Är... Hon sa ju bara, ja absolut, jag ska bara få alla att sätta sig ner liksom, så att vi börjar här. Så. Han tog väl det som att hon kanske hon inte ville eller något, jag vet inte. Ja, oh, fan. Ja. Så jobbigt. Jag har lovat mig själv att inte lämna om jag känner minsta lilla. Alltså för att jag vill lära känna Sonja. Och så är det ju. Det är det som är så tufft. Då sätter jag ju hela tiden. Ska jag inte vara mig själv för att lära känna henne? Eller ska jag vara mig själv? Och så blir det inte så. Alltså det är det som är så tufft. Fina du. Så ni är så jävla modiga. Kom med här. Gråtfest. Mm.
Hördu, jag känner så mycket med dig här. Jag tycker att det är jättestarkt och fint att se. Vad var det som du kände här som blev så starkt just vid det här tillfället? Nej, men vi hade ju haft en dejt, en jävligt lång dejt, en hel dag liksom, och verkligen haft det nice. Och sen när man kommer hem och landar och får tänka lite så finns det ju alltid saker man vill bolla liksom. Då var jag så bara, kan vi ta en minut, bolla några saker och sen så bara kan vi ha kul. Vad var det du hade för tankar efter dejten då som du ville bolla? Nej, men jag tror att jag, eftersom vi hade så pass lång dejt, jag tror inte att alltid jag var helt påkopplad. Man hade massa andra tankar om att shit, jag ska inte göra si, jag ska inte göra så, jag måste tänka på det här, du vet. Jag var inte där hela tiden och jag tänkte nog i mitt eget huvud att hon kanske märkte det lite. Och då ville jag bara så här berätta hur jag hade tänkt och känt liksom, under dagen. Det var svårt liksom. Ja. Mm. Allmänt kände jag att det var väldigt svårt att vara sig själv i den här situationen och dejta på det här sättet. Det är väldigt annorlunda. Ibland så känns det inte alltid som man kan säga allt. Nej. Sen är jag inte alltid den mest talföra liksom. Då är jag mer så, visa vad man känner. Och det är svårt också när man inte kan hänga hela tiden. Nej. Och så hade man också väntat på den dejten så länge och då blir det också att man, på ett sätt bygger man upp det mycket, men samtidigt så liksom svalnar intresset också. Mm. För att man inte har fått typ någon tid. Det är ju så här 5 minuter på ett mingel liksom. Det ger inte så mycket. Och jag då som inte får känslor på 2 sekunder. Det blir tufft. Men en sån här lång dag då måste ju ändå göra att man börjar känna lite och vågar känna lite. Ja, men det ser vi ju här, obviously. Så att, Men du pratar ju också lite om att du dras mellan att så här, ska jag vara här och inte vara mig själv? Eller ska jag vara mig själv och inte vara... Alltså det kändes som att du inte kunde både vara dig själv och vara kvar. Eller vad menade du med det? Men jag hade ju en tanke av att så här, bara, shit, ska jag verkligen vara kvar? Är det värt det? Mm. Men samtidigt så var det ju så, om jag lämnar och ångrar mig sen, då är det ju... Ännu så då var jag så här, jag måste ju verkligen ge det en chans. Ja. Och det var det som var så tufft då när det var så här, jag behöver 1 minut. Och så gick det inte och så, ja... Det är en otroligt speciell situation ni är i. Och det var ju inte heller bara Henrik som lämnade den här kvällen. Utan under festens gång så valde också Taylor att ta sitt pick och pack och åka därifrån efter ett gemensamt beslut. Det här blir kul att se. Det här blir spännande. Jag blir så jävla förvirrad. Mm. Nej men alltså det stämmer inte det som sägs. Du pratar som att jag vet vad som har hänt. Och jag vet inte vad som har hänt. Och det är det jag försöker förklara för dig. Att jag vet ju inte vad som har hänt. Nej, men jag tänker bara på dem. Alltså, kan jag snälla få bara prata klart en gång? För att du lyssnar inte på mig. Jo, men det gör jag. Mm. Jag tycker inte att jag ställer dig mot väggen. Utan jag tycker att jag ställer en öppen fråga som är... Vad är det som har hänt eftersom jag inte har varit här och hört? Jag tar in allt det du säger. Okej. Och jag lyssnar på dig. Mm. Hur kör du? Toppen. Skål för det. Nu släpper vi det. Och du är vacker idag. Tack snälla. Ja. Jag mådde inte så jättebra efter det här samtalet vi hade nu senast. För mig är det väldigt viktigt i en relation att vara ärlig, att ha en bra kommunikation, ha förståelse för saker och ting. Men någonstans har det inte landat klart hos dig, för jag är väldigt färdig med det här med att om jag kysste eller inte. Jag har kollat i ögonen och var rak och tydlig och sagt verkligen att det stämmer inte det som sägs i huset. Jag förstår dig. Och jag respekterar dig. Mm. Men jag tror inte att den här viben är något jag vill ha i mitt liv. Nej, och det är ingenting jag vill ha heller. Det är därför jag tar ut det liksom. Och det är något jag har gått runt och tänkt på några dagar också. Mm. Och det är helt okej. Okay. Mm. Det framstår som att det är hon som tar över nu. För det är inte hon som säger till mig att det inte är bra vibe. Utan det är jag själv som hade avsikt att lämna också. Så. Kan jag också prata med dig innan vi går in? Är du snäll? Okay. Tack. Om det ska bli en sån här pannkaka av det hela, att det ska framstå som att det är hon som inte vill ha mig kvar. Alltså du skämtar! Jävla tönt du alltså! Du skojar! Vilken jävla han vill mes. Att det ska se ut som att de har... Du vet när hon sa där, vi har tagit ett gemensamt beslut och han bara faktiskt... Det är så viktigt för honom att visa att han inte har torskat eller att han är kort. Men kolla på de andra. Titta Daniel, alltså han dör ju. Alltså, det är så jävla töntigt. Det är viktigt att inte bli pannkaka och se ut som att hon lämnar mig. Vilken jävla tönt. Hon kan stå ut med nu under fest. Nej. Ni har ju kommit fram till ett gemensamt beslut. Det står ni här. Jo, men det var ju hon som tog upp det, inte jag. Men jag vill inte framstå som att det är jag, att det är hon som kan stå ut mig, utan det är jag själv. Ja. För det var annars hade jag inte tagit upp den här situationen. Nej. Och sen får du för jag vill inte se dålig ut i tv. För... Nej,
För annars skiter jag i det, så jag kan bara packa och sticka. Nej, nu sa jag bara att ni skulle gå in och berätta vad som har hänt. Och sen så kommer hon avsluta festen. Ja, för jag vet att det ska framstå som att det är en fin grej från hennes sida för att avsluta mig. Jag själv har gått runt och tänkt på Nej, men det ska låta också, som att det är hon. Taylor, hon kanske också har funderat på detta efter ett samtal. Jag vet inte, absolut. Det får stå för henne. Absolut. Hon tar ju... Men hon ska inte försöka vara överst. Uff! Fy fan! Gud. Shit alltså. Ett beslut. Han har ju sabbat. Alltså, nej, alltså han, det är kört han för sabbar han med... ju så mycket för sig själv så det är helt otroligt alltså. Varför? Åh herregud alltså. Det är det sjukaste vi har sett den här säsongen. Varför är han sån? Ja, här, vad kommer alla säga? Ja. Gemensamt. Faktiskt. Taylor kommer åka hem. Jag har pratat med Sonja om varför. Och vissa kanske vet redan om det. Ja, så ses vi hemma i Sverige. Om jag ska ha någonting med kvinna, vi måste kunna lyssna på vad jag säger. Jag har lämnat fem flera gånger. Och jag känner någonstans också, när hon säger gemensamt beslut, det var jag som hade beslutat, annars hade det inte blivit upp det. Men sen till slut... Nej, men vad fan är det som här? Nu ska det inte vara ett gemensamt beslut, nu ska det vara hans beslut. Men du, han är så jävla konstig. Det där är så märkligt beteende. Men han är ju en narcissist. Det är manipulativ alltså. Ja, han är narcissist på riktigt alltså. Kan väl möta dig här på mitten. Jag kan ta det. Jag vill inte att hon ska tro att det är hon som får mig här. Oj, kul. Det blir bara värre och värre. Ja, det här. Taylor, vad tänker du när du ser det här? Ja, det stämmer ju alltid som jag sagt där. Jag valde ju själv att lämna. Mm. Det var inte jag som tog upp det ämnet, utan jag tog en åt sidan, precis som Kristoffer. Ge henne en minut, snacka av oss lite, för det var lite intensivt. Då ville jag göra någonting fint och ha en fin konversation med henne, men det slutade med att hon tog upp det ämnet som de andra grabbarna hade skrivit på en lapp. Aha, hela den heta stolen grejen. Precis, och det var det hon tog upp då. Mm. Jag har ändå tagit upp den flera gånger med henne. Sjukt att du tar upp det här igen nu! Samma jävla story. Det här funkar ju inte. Men det kändes som att ni hade en så fin start du och så. Ja, men det var en väldigt fin start. Ja. Men hon tog upp det ämnet och ja, det var väldigt tufft för mig. Och jag gick runt och tänkte, jag vet inte om jag vill verkligen stanna eller inte. Men jag förstår också att det kan ju vara lite så här svårt, Taylor, att det är så här, man pratar om att det är viktigt med kommunikation i en relation. Och för mig blir det ganska rimligt för Sonja att ta upp frågan. För att hon, eftersom hon är i huset så fruktansvärt lite, ta det åt sidan och dubbelkolla. Var kommer det här ifrån? Varför säger de så här? Och då om hon bara får svar hela tiden, nej men det stämmer inte. Och sen så är det ju tydligt att när hon försöker prata så blir det lite att hon får inte en syl i väder riktigt. För att där stängs konversationen. Det blir ju en krock där då. Då vet jag inte om det kanske är med stoltheten eller vad det är. Vad tänker du, Taylor? Ja, alltså, jag hör vad han säger. Och det är tråkigt. Mm. Det är inte jag. Men det är några saker till jag tänker på när jag ser det här. Och det första är din bild av att dumpa eller bli dumpad och avvisad. Att det känns som att du är väldigt mån om att det inte får bli så att hon dumpar dig. För att det skulle vara något dåligt. Ja, jag vet inte. Det var väldigt tufft med det här. Men var det en gemensam beslut eller var det hon som valde? Nej, det var ingen gemensam beslut. Vem var det som avslutade det? Vi gick ut tillsammans sen. Jag bara, vet du vad, jag köper det att det blir gemensamt beslut. Men det var inte det från början. Vad var det från början då? Från början var ju att jag gick ut till produktionen och pratade med dem. Och förklarade liksom att det här är väldigt jobbigt för mig. Jag mår dåligt. Jag vet inte om jag blivit så mycket klokare på det här med avvisningen. Men en annan sak som jag tänker på är att jag hör dig ju säga här att hon får inte framställa på tv som att hon är över mig. Eller så här. Det känns som att du pratar väldigt mycket om hur du framställs på tv. Mm. Har du ett sätt att vara på som du vill porträtteras på som inte är riktiga Taylor? Eller vad är liksom... Vi hade ju pratat med produktionen och de försöker ju förvränga hela det. Och jag sa det är ju jag själv som har självmant valt att lämna. Liksom det blir ju fel. Mm. Ja, jag vet inte. Jag känner att vi pratar lite bredvid bara. Får jag fråga bara så här opartiskt bara? För jag kan förstå lite situationen också, men kan det vara så... Att det känns lite som att ego tar lite stryk när det ser ut i alla fall som att man själv blir lämnad. Jag kan själv känna igen mig att jag hellre faktiskt avvisar någon än att avvisas. Och det är även om jag inte ens vill träffa människan någonsin igen. Och det kan vara en liten ego-grej, jag kan förstå det. Men är det det som det handlar om för dig också? Nej, absolut inte. Det är inte så som du uppfattar det. Så det hade inte gjort dig något om Sonja hade dumpat dig? Nej. Nej.
Det är inga problem. För att jag tycker du säger i klippet att du inte vill bli dumpad eller avvisad. Jag kanske sa det på ett fel sätt, men nej. Alltså han har alltid, han är så jävla, du vet, han vrider, han liksom, svarar ju inte på det de frågar. Han dodgar varenda bullet och på något vis kryper sig ur den här jävla skjutbanan. Alltså. Det är helt sjukt. Det här är inte första gången han hanterar konflikter, det kan jag säga. Nej. Han lever på sitt liv, gör exakt som han själv vill, och när han blir konfronterad så pratar han sig ur det. Förlåt Taylor, men allt blir bara värre och värre. Alltså. Det känns, jag vet inte. Sen har inte vi sett hela bilden, men vad fan är det som händer? Av det vi har sett så har man ingen jättebra uppfattning om honom. Nej, 1936. Jag tror också det Taylor kan mena är att han har ju gått in med en bild vem han är. Och sen finns det också andra människor som man också ska ta hänsyn till. Som i mitt fall, jag definierar mig på ett sätt och uppfattar mig, men Sonja uppfattar mig som det här och det där. Så då blir det lite, jag kan förstå Taylor att han kanske inte förstår riktigt hennes parti. Och det är det som är viktigt och det är det vi vill få fram till dig Taylor, är att vi vill inte attackera dig på något sätt, utan vi vill faktiskt få dig att men du får stå för ditt, men du måste också ta in vårt och respektera det. Liksom. Men okej, om det är så här många killar som uppfattar mig på det här sättet, då kanske jag ska backa några steg så in i mig själv och på så sätt kanske lära dig, för då hade det här varit löst för länge sedan. Liksom. Man lägger på locket. Man tar in uttryck från de andra så att man kan bli bättre själv. Alltså jag har varit den här människan, men Sonja fick mig att verkligen se klarhet när jag kom hem. Och det får jag vara tacksam för. Jag tror jag kan hjälpa dig i det långa loppet också. Ja, det har jag gjort också. Jag har tagit in allt det ni har sagt, verkligen. Och ja, det kanske är någonting jag behöver jobba på, men ja. Ja, men det är väl toppen i så fall. För att, alltså, jag tänker att det här är den största utmaningen man kan vara med om. Att sätta sig i ett hus med 20 andra som inte känner en överhuvudtaget och vet varför man är på ett sätt eller hur man har format sig i livet. Och då kanske man också får i ansiktet vad man gör som inte är soft och vad man gör som ett kanon. Liksom. Då ska vi säga tack för idag. Herregud, vilken fest. Ni som bara skulle ha lite kul ihop. Svettigt blev det. Hörrni, vi ska avrunda killarna och avslöja allt för den här gången. Men när vi ses nästa gång, då går vi till botten med det här. Ja, vi hoppar vidare. Come on, boys. God morgon, Trine. Alla mår som de förtjänar. Snäppet värre. Mm. God morgon. God morgon. Nu börjar det bli tomt här ändå. Mm. Ja. Men sa Taylor något till alla innan han drog, eller? Jag missade det. Han sa den kom fan lite out of the blue. Jag visste ju att Henrik, han hade ju pratat om att han står någonstans och allt det där. Ja. Men sen att Taylor skulle dra hem. När vi satt vid det stora bordet och snackade med Sonja så satt ju Taylor längst ut. Sen bara såg jag hur han typ vände och gick iväg. Så bara, Själv eller? Ja, ensam. Och sen efter det såg jag inte honom mer förrän han sa hej då liksom. Han fick ju en liten avhyvling där. En liten... Fick en avhyvling? Ja, en liten rackabajsare. Alltså jag gick in i köket och så bara hör jag hur de sitter och pratar i soffan. Ja. Alltså bara Sonja langar på. Hon ifrågasatte liksom varför vissa saker hade hänt och varför han blev defensiv och varför hans namn ständigt kommer upp och bla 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 bla. Men tydligt. Lyssna. Nu är jag vill inte bli frustrerad, men det känns inte som att du lyssnar på mig. För att, jo, men det gör jag. Du pratar som att jag vet vad som har hänt. Och jag vet inte. Nej, men jag tänker bara på dem. Alltså, kan jag snälla få bara prata klart en gång? Jag blev lite paff att han valde att dra självmant, trots att det var ett gemensamt beslut. Men jag tror att... han hade börjat fått nog av allt det här som har kretsat kring honom och att han blir ställd mot väggen och han kan inte hantera det. Och för mig känns det väl skönt, även om det är trist att det ska bli så på det sättet, men det var väl väntat. Alltså om inte han skulle åka ut själv så hade hon skickat ut honom. Ja, såklart. Oj. Jag har fått brev. Oj. Vi slå oss ner ute den här gången kanske? Ja. Kom här. Oscar är ju ny favorit. Har ett bitte lite mål. Ja, faktiskt. Jag ska få åka iväg. Kanske mitt namn står där. Jag längtar väldigt mycket efter en dejt med Sonja. Utöver samtalet på festen så är det ganska länge sedan vi var utanför huset. Hej killar. Tack för igår. Det var en minst sagt händelserik kväll. Men jag är väldigt tacksam över att jag fick spendera mer tid med er alla. Idag vill jag slappna av och komma ner i varv. Så ligg bara ner och var trygg när jag masserar din rygg. The stakes are high. Det märks verkligen av nu.
Vi är inte alls många grabbar kvar i huset. Och alla vill ju få så mycket tid som möjligt med Sonja för att kunna fortsätta det äventyret. Så att, det han har inte sagt mycket då. Valentin? Nej, nej. Han nya killen som kommer in med Oscar, jag vet inte ens vad han heter. Exakt. Valentin. Wow. Och Daniel. Oh. Hey. Daniel, yes. Fan bra. Hallå, nu blir det så här igen. Emil vädjade ju om ja, att... Ja, ja. Varför det... tar du inte Emil? Ja, men var inte det lite märkligt? Jo, det är jättekonstigt. Valentin har ju redan varit på dejt. Ja. Nej, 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 det där är jättekonstigt. Då, men, nu säger hon indirekt till Emil att nej. Och Daniel är däremot, han behöver ju tid. Ja. Men Valentin, han är ju... Vad fan? Ja, det var konstigt faktiskt. Eller? Men, ja, han, men han det, du säger ju till Emil typ då, så här, nej men... Det, ja, jag vet inte om det. Eller så här, för han, det var ju ja. Det han sökte efter. P.S. P.S. Ni ska massera mig också. Den tar man. Spännande, boys. Ja, vad skönt. Nej, det här förväntade jag mig inte. Det känns inte som det var så länge sedan jag fick träffa Sonja. Men fan vad kul. Det här ska bli skitnice. Jag ska på dejt! Yes! Massagedejt. Det blir helt perfekt. Nej, fan vad trevligt. Jag har lite knutar. Det passar ju bra. Ja, dina knutar är på magen. Jag hoppas att vi bara kan ta det lugnt idag. Att det är väldigt avslappnat. Att vi bara kan njuta av varandras sällskap. Sen kanske jag plockar upp henne och springer ifrån Daniel, det får vi se. Men bara få träffa henne, se det här leendet. Alla ska kira på henne. Ja, exakt. Fan vad glad du blev. Ja, jag blir lätt då. Jag ska ha med han där då. Gör det nästa. Men vad fan står inte här? Nej, ja. Exakt. Gå och fixa det. Skit på er. Ja, helvete. Alltså personligen tycker jag att de kan ju massera varandra lite grann. Alltså det får de göra hur mycket de vill. Men jag tänker att de kan ju hålla tassarna borta från Sonja lite grann. Det lät som en jävla dejt. Ja, fy fan. Va? Fan, är Valentins tredje dejt? Är det det? Andra? Har jag lite avundsjuka? Nej, det är lugnt. Undrar om någon av dem kommer få fortsätta sen vidare ikväll. Ja, han var på en dejt, Emil. Det har han inte varit. Samtidigt som... Jo, en dejt. Nej, jag tror inte det. Inte ens det? Jag tror inte han har varit på en enda... Men det är sjukt att skicka iväg Valentin på tre då. Inte vad jag minns. Ja. Nej, kanske inte. Ja. Med Unna Boysen här så känner jag väl att jag hade verkligen behövt det här och behöver mer tid med Sonja. Jag börjar tvivla och det känns inte bra för jag gillar inte att övertänka saker utan jag brukar bara följa med flowet. Och, så det här börjar tära lite på mig. Okej, okay. Så nu börjar han också? Det är inte bra, jag gillar ju han. Johar, han är ju, alltså det han har man ju tyckt om sedan dag ett ju. Han känns härlig och förstående. Och han är lite äldre också. Efter gårdagens händelserika fest så känns det ändå väldigt härligt att vakna. Du minns väl jobb när de skulle pitcha in varandra? Det var den enda han tabbade på ju. Ja, då tänkte jag. Sen dess har det suttit i mig lite ja. Såhär. Men fan var det lite konstigt. Ja, bara. Det var lite märkligt. Såg alla och... Ja, det var konstigt. Men det kanske... Han verkar ju vara bra liksom. Ja, det, för det var ju enda tabben ja, egentligen exakt. Han tabbade sig på. 5.32. Jag känner att jag har kunnat smälta gårdagen. En bra energi, en bra vibe. Ja, men bra. Men sluta med det här med vibesen nu. Fan brorsan, chilla bara, det är vibe. Jag har träffat dem på väldigt länge. Och jag känner att det är deras tid nu. Jag har valt en lite lugnare dejt idag. Jag känner att jag behöver komma ner i varv, andas lite och bara få vara lite. Hej! Hej! Vad fin du är. Det är Shakira-vibes. Shakira-vibes. Sonja är väldigt vacker. Shakira! Shakira-vibes, strand, beachband och alltid med den här energin. Helvete vad biffig han är alltså. Vad vi ska göra? Fan, hände? Spa. Jag tänkte, vi behöver liksom... Det var en superhärlig fest och nu bara så här, relaxa lite, lite, eller hur? Nej, helt perfekt, helt perfekt. Kom in! Är det här du bor, Sonja? Mina förhoppningar på dig. Sonja är ju smart. Hon tog ju de två killarna med sjukast kroppar. Ja. Alltså det är ju... Uppen... Kan knåda lite. Hon är 100%. Hon är lite sned. Alltså i nacken. Exakt. Hon behöver det. Ja, exakt. På båda sidorna så kan båda ta varsin. Känna in varandras närvaro, slappna av lite och bara ha en trevlig stund tillsammans. Brukar ni spa? Är ni spa-killar? Inte väldigt. Nej. Men jag är väldigt med på det. Jag har varit på spa en gång i mitt liv, tror jag. Det närmaste spa jag har kommit hemma är liksom en face mask. Så att du får visa lite. Men jag tänker att det är precis det vi ska göra. Det är så? Ja. Gud vad mysigt.
Vart börjar jag? Tuben. Sätter man bara på det här på ansiktet sen? Ja. Är du säker? Det gör man. Okay. Känner du att du vill ha hjälp? Ja, faktiskt. Ja. Du har så urutsnärta. Ja, men jag... Healing, jag kan hjälpa dig. Healing och ansiktsmasker. Men du, jag är säker på att du är kämpegod idag. Han vill bara att du ska göra det. Jag tänkte mer liksom skägg och sånt här. Ja, just det. Det kanske blir lättare om jag... Ja. Jobbigt att behöva rycka. Ja. Jag kan hjälpa dig också, Daniel. Ja, gärna. Det är ingen fara. Nej, det är jag börjar med. Vill du hjälpa till, David? Ja, jag har hjälpt det. Ja, så ja. Jag tänkte så här när hon håller på med... Valentin så är det klipp över till Daniel. Så han, alltså han är helt krisvitt, vet han har så mycket kräm och ja, det är fan kompis. Ja, det var grejt. Ja, det här var riktigt ja. Bra att smörja. Hallå, du fick lite i skägget. Ja, det här är ju härligt ändå. Vad händer då? Kommer det... En patch. Det gör ingenting, va? Nej, det är snyggt. För i så fall så ber jag mig ursäkt för tid. Det är fashion. Kämpe. Alltså, kolla vad fint att vi hjälper varandra. Sånt här tycker jag är fint. Sånt här tycker jag om, faktiskt. Mm. Det kändes väldigt uvant gör behandling på varandra. Vet du vad man är? Och en annan kille och Valentin med ansiktet. Det har jag gjort för. Men det är ju en tid falt. Så då har jag upplevt det också, men självklart jag skulle helst föredragit att Sonja alene. Men är ni alltså går ni på spa? Nej, inte väldigt, men jag syns det är skönt att dra på spa och bada. Mm. Slappa av en söndag, ta en god lunch kanske. Får du göra det mer precis som precis? Ta en liten lunch och bara så här, kommer in i en annan vibe. Jävla varm man är. I vardagen speciellt. Kolla tröja. Det är lite svårt i det här skedet kände jag att sitta och ge båda killarna uppmärksamhet och lyssna in båda och ställa frågor. Så. Men det är ändå kul. Det är ändå, vi har ändå roligt. Liksom. Det är lättsamt. Är du säker nu? Pissa eller? Nej, jag är livrädd. Men kör på. Ja. Alltså, jag är inte den som säger nej, så att säga. Jag måste säga att det är väldigt konstigt att dejta en person när man är två. Och den dynamiken är inte helt naturlig. Båda två smörjer i ansiktet på henne. Det är väldigt trevligt att vara på den här dejten. Men jag hade väl kanske velat ha en lite mer intim singeldejt. Jag och Sonja hade en väldigt bra connection efter vår senaste dejt. Vi avslutade med en liten kyss och jag kände liksom kemin där. Men det intressanta jag var här är att allt kan verkligen hända. Det är väldigt många fina killar. Så att jag ska inte säga att jag känner mig helt... Vad har haft då? Cykeldejten och denna och... det är två i alla fall. Ja, det vi har ju sett så jävla mycket nu som man kommer ifrån. Nej, det är det. Det känns lite konstigt om Valentin blir in och singeldejten ikväll. Jo, det kan ju vara att... Jaha, det är singeldejten. Ja, men då är det Emil. Men det då är det Emil. Fan, det är ju jävligt konstigt. Ja. Eller? Nej, men annars är det jättekonstigt. Det är det. Annars ifrågasätter man inte, ja, om man inte han har fått någon tid. Kom igen. Efter deras möte, ja. Ja, eller totalt sett. Ja, så. Med henne liksom. Han kackar du, va? Kackar du? Daniel står där. Ja. Man kommer lite olja här. Känner faktiskt igen mig lite i hans kropp. Ja, jag med. En varm sommardag. Ja. Hallå, har du tänkt på hur jävla gött Sonja har, eller? Ja, ja. Det är ju för fan bicepsar överallt och ja. Killar med mörka röster. Ja, ja, ja. Du vet bara... Nej, hon lever ju drömmen där. Ja, men det är lite massage på. Ja, men kom igen. Tråkigt hur många tjejer tror... Ja, hur många tjejer tror du kollar på det här och bara... Uff. Ja, där skulle man lägga. Det hade väl varit rätt nice. Ja. Frida och Malin sitter förmodligen hemma nu och, ja. Och drömmer om... Jag vet att de gör det. Ja, ja men så är det. Så är det. Jag hade kunnat tänka mig att bli lanserad av ja, faktiskt. Daniel. Syns du om detta? Ja, faktiskt. Lite massage. Ja, fy fan. Den hade varit fin att gå på. Men det blir ju så varenda gång de läser upp brevet och så får man höra vad det blir för dejt eller någonting. Då vill man ju haka på direkt. Mm. Men just massage också. Mm. Ja, den är inte otrevlig alltså. Nej, inte fyskan. Känns inte som att man hade tackat nej till den gruppdejten. Nej. Det är nog ändå en av de bättre gruppdejterna skulle jag gissa på. Det känns som att jag har suttit här i huset i en oändlighet så att jag hoppas att jag får en singeldejt och får visa vem jag är. Så all tid med henne är tid som jag uppskattar och värnar om. Även om man har varit på fler dejter än några andra så vill man ju ändå, känner man ju ändå den här tristessen lite grann. Det är tufft. Ja, det här blir ju... Ja, den är ju lite sådär. Den är ju lite jobbig idag. Ja, jag vet inte helt.
vad jag tycker om den. Aj. Faktiskt. Nej, men vad fan, alla vill ju ha den där tiden och kunna prata. Men just det, alltså, fan, det är så jävla svårt. Alltså, man tycker själv att ja, jag hade velat gå på alla dejter. Mm. Det känns ruttet att inte få gå på dejt. En dag till i huset, en dag till av väntan inför en eventuell singeldejt. Man ska innehålla, man ska vara 82 grader. 82 grader? Mm. Vad du kan! Då finner vi lite knutor här. Skämtar du? Nej, det är mycket knutor här. Hur kan du det här? Jag gick förberedande kurs till naprapathögskolan. Nej, på riktigt? Ja, i Stockholm. Mm. Går det bra? Oh. Går det bra? Du hittar verkligen. Oj, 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 oj. Men det här var så skönt. Det är bra! Så alltså, vad är det som händer? Här. Trygg med massage, men jag säger Daniel, han är riktigt vass. Han är så här smygproffs på det här. Och då blir jag lite så här, oj shit. Stressar lite om dagen. Har du mycket att tänka på? Jag fick liksom en naprapat-tid helt plötsligt. Jag känner mig helt underlägsen. Vad gör sådana? Jag tror Valentin mötte sin overmann och förstod ganska snabbt att han inte hade så mycket att ställa upp med när jag skulle massera så. Jag tror Valentin mötte sin overmann. Han är helt söndersvettig efter den här massagen. Jag blir superkul. Jag är knave på henne. Så där är det ju otroligt. Ja. Fan Daniel, jag trodde jag hade det här in the bag liksom. Så lägger han värsta movesen och jag bara säger okej. Här står jag som en statist typ. Men det var lite surt. Alltså jag, det här, nu kommer jag såna. Oj. På sin nästa potentiella kärsta. Så kanske jag ska spöra mig om någon tips. Jag vill verkligen bara tacka er för den här dagen. Det har varit väldigt fint. Jag har haft det kul. Och jag har kommit ner i en zen-mode. Men kvällen kommer att fortsätta för någon utav er. Jag hade lite förväntat mig att dagen inte skulle ta slut. Nu är frågan bara vem... Ja, men det är klart det blir Valentin då. Säkert. Nej. Så hoppas jag att du vill ge den till mig. Och det kommer bli du, Daniel, om du vill hänga på. Vill gärna. Hon har redan haft massa med Valentin nu. Jag blir jätteglad. Kämpeglad. Jag har väntat en stund nu, så jag är lite spänd på det. Kolla på. Jag ser fram till att kunna ha en lite på tomansson utanför huset. Men det är små kramar. Ser ut som en actionfigur. Du menar Valentin nu? Ja, ja, Daniel också, men Valentin är ju... Det känns ändå som att jag och Sonja har en fin connection trots att Daniel blir vald. Ja, det är alltså fint alltså. Vi ska gå och... fräscha till oss precis, lite. Ja. Mm. Och sen så väntar en liten trevlig dejt. Spännande. Mm. Jag väljer Daniel ikväll för att jag fortsätter överraskas kring hans sidor och hemligheter. Så ska vi göra så att vi spolar fram till dejten kanske? Ja, vi gör det. Vi gör det. Jajamän. Lite vin? Gärna det. Ja. Gärna det. Mm. Jaha, hur har din spadag varit då, Daniel? Kommer du göra det här när du kommer hem? Det kan gå till annat. Ja. Eller ja. Jag är precis det. Det är bättre svar än så. Men vad är det med dig, den här, så här hemlighet, jag tänkte säga? Du har så mycket så saker jag inte vet. Ja. Då helt plötsligt är du naprapat. Otroligt. Nej, men då, det är väl inte ideal på en gång. Nej, det är klart. Man måste fortsatt hålla den kärleken uppe. Ja. Men det känns som att du är en människa som gärna testar på mycket. Mm. Inte säger nej till så mycket, kanske. Ja, jag har aldrig helt låst mig på något sätt gått in i samma boss. Jag har alltid lyst till att pröva någonting. Mm. Ja, lära någonting. Som man har valt då. Naprapatin. Ja, men exakt. Och det fick ju dig att få den här dit. Mm. Nej, jag skojar. Ja. Men så någonting gott kommer ju ur det. Det finns ju lite så här frågetecken som man har. Mm. Mm. Med tanke på din situation. Mm. Liksom. Hur ser du på den logistiken egentligen? Med Norge? Ja, med Norge och liksom... Ja, jag har ju tänkt på det också. Men jag är flexibel också. Jag kan flytta på mig också. Jag är connectad till en viss grad till en dotter, men det är ju inte en dotter jag har varje vecka heller. Möter på den personen, hittar på den personen, man vill connecta till Norge till en viss grad. Jag har en dotter. Det blir högsta grad förknippat alltså
Det är väl enda som gör så att man måste vara kvar. Alltså jobb och allting går ju att fixa liksom. Men en dotter som man har varannan vecka. Det är inte så viktigt. Nej, nej, det är sant. Jag kan ju skaffa ny med henne. Ja, exakt. Han bara, jag fick ni bara en disk idag. Jag har en dotter. Ja, ja, liten koppling. Det löser sig. Med tanke på hans öppenhet för flexibilitet så tror jag att vi kan absolut hitta en fungerande vardag som skulle funka för den relationen vi skulle välja att ha. Har du gått igenom livets prövningar? Vad är det liksom den tyngsta utmaningen eller liksom... I mitt liv? Ja, som du har varit. Det är ett brudd, då. Det är vad då? Det är ett samlivsslut. Slut. Ja. Okej, okay, att det tog slut. Ja, ja, alltså, ah, alltså hela processen då. Han var inte riktigt med. Eller en brud, eller? Ja, så nej, han fattar nog inte riktigt vad. Nej. Från man har ett stabilt liv. Ja, okej. Okay. Husbil och barn och partner. Till att världen blir snudd upp med. Mm. Livet blir snudd upp med. Vad ska jag säga? Det är lite tufft att prata om, men det kom ju alltid lite bråere på, da, än man kanske tror. Och det gjorde jag denna gången. Men jag tror det är något man bara inte kan växa på, da. Du får lära något av det. Vad har du lärt dig? Du lär hur ett förhåll inte ska fungera, da. Du lär av sig, lär av hur du ska hantera ting på en annan måte nästa gång. Mm. Det känns väldigt, väldigt uvant att berätta om ja, min tid. För det är väldigt personligt och det är något jag inte delar med så många. På den andra sidan så är det ju slik att det är inte något hemligt, men det är en del av mig och det var viktigt för mig att få fram då och inte minst för att visa en sida av mig själv som man kanske inte hade sett till nå. Tack för att du delade det. Ja. Varsågod. Skål. Skål. Det glädjer mig väldigt mycket att Daniel känner en trygghet att kunna öppna upp den här delen av honom. Det säger ju rätt mycket om Daniel, så jag är jättetacksam för det. Jag har haft en sån trevlig dag. Mm. Så jag tänker att yes. En sån här sitter väl på sin plats då när man har haft en trevlig dag. Visst du har haft en fin dag så. Jag har haft en fantastisk dag. Så vill du så hade jag blivit jätteglad om du ville ta emot den här rosen. Är det en kyss i luften? Mm. Nästan ut så. Vill gärna. Mm. Vill gärna. Så glad. För att jag fick en ros idag. Det är ju aldrig en garanti för att man får det när man är på dejt. Så det att jag fick en ros idag bevisar ju då att sån jag fortsatt önskar att ha mig med vidare. Skål för att man blir rosen, da. Ja, jag har förstått konceptet med rosen, det är bra. Ja, exakt. Man ska förklara det för tittarna. Jag får samma kvar, va? Här, att han ser och hör mig även fast jag kanske inte har varit närvarande hos honom. Den här rosen ger jag med kärlek till Daniel idag. Tack snälla för idag. Jag är alltid hygglig att ge kyss både på kinden och på munnen. Så kinn idag och kanske munnen nästa gång. Ja, egentligen man. Jag är kyssen på kinden och munnen nästa gång. Och sen efter det är det heavy petting. Ja, jag tror det blir en ringjobb nästa gång. Exakt. Hur tror vi Daniel då? Han får komma hem snart alltså. Det börjar bli lite flömsig. De borde ju ha käkat och... Hello boys! Hej! Hey. Ja, vi är Daniel från Dalarna. Vad är rosan? Rosan? Ja. Den är här. Det är ju morgon som kom in här. Ja, ja. Det har varit en helt... Daniel har tidigare hängt lite svajigt under samtliga ceremonier och mingel. Att han fick en ros nu gör mig lite mer osäker på min plats i huset, hur hon känner om mig och jag känner mig inte alls lika säker som kanske tidigare stunder. Det är klart att jag är lite uppgiven. När Sonja och jag samtalade så var det som att jag fick lite ny luft i lungorna, men nu känns det som att den är på väg ut igen. Så vi låg på en debut och bara blev känt egentligen och drack lite vin och spiste fingermat. Så vi har snackat massa och blivit känt med varandras sidor på både på dybden egentligen, ganska djupt. Och för jag har inte haft någon tid med sån här länge, så var mycket att snacka om då. Ja. Det var det. Så det har varit en intens, lång och fin prat. Det verkar ha varit en väldigt bra dejt. Jag tror många är väldigt avis på hur de har haft det och inklusive jag själv.
Det verkar ha varit toppen, så att men jag hade jättegärna velat vara på den här dejten. Men det var ju verkligen det här du ville också, få tid att snacka med henne och bara... Ja, det var sur. Det var bra. Det trängte och trängtes. Nu har man lite mer in the game. Daniel och Sonja har säkert liksom, ja, men fått igång ett härligt samtal och pratat, och det har ju varit det som Daniel har behövt. Men jag känner att det är min tur nu. Jag har gått och väntat på en singeldejt rätt länge och känner att det är det som jag verkligen behöver nu för att få känna det här lilla extra. Sonja nu, va, boys? Vad tror vi? Edvin kommer, tänker jag. Hallå, killar! Vad är det som händer? Ingen förstår ju någonting. Shit, vem är det här? Det här var jag inte beredd på. Oj, kommer det en till jävel nu, eller? Nej, men vadå? En till tjej? Tjej? Var det inte en tjej? Var det? Jag vet inte. Ja, det kanske var någon kompis henne då? Eller familj kanske? Ja, jag tror det. Oj, det är lite spännande. Alltså, ska jag intervjua dem på något sätt kanske? Ja, ja, så kan det vara. Känna lite. Grabbar. Hitta en liten rackare. Oj. Ska du dra till långbordet kanske, så kör vi lite uppläsning. Det kommer brev. Oj, oj, oj. Ville, brev. Brev. Oh. Nu händer det grejer här. Oj, oj, oj. Brev. Brev, grabbar. Läs upp en pergamentrulle. Lite lätt så här. Spännande. Säg något bra nu då. Oh. Okej, okay, boys. Okej, okay, boys. Fan, jag river av den här så kör vi bara. Kör. Oändligheten väntar. Gör dig redo. Så kommer jag och hämtar. Det enda jag har fått med Sonja är att presentera mig. Jag har fått göra ett första intryck. Och jag hoppas hon är tillräckligt nyfiken på mig för att hon ska vilja gräva djupare i det. Snälla Valentin, säg mitt namn. Nu är det min tur. Jag har väntat på det här. Emil. Kom igen, säg bara William. Joar. Oj! Oj. Så där, ja. Från Sonja. Oändligheten. Oändligheten väntar. Nej. Ja, det är bara slasher. Äntligen, nu jävlar ska jag på dejt. Och jag har väntat på den här dagen. Är det inte... konstigt? Är det inte jävligt konstigt? Jag tror inte väl Emil, ja. Nej, men... man fick ju verkligen intrycket av att de connecta och liksom han behöver tid och hon såg honom. Mm. Eller Joar, vet inte riktigt vad ska han där inne. Han har ju varit på dejt med henne. Mm. Dessutom. Ja. Länge nu och jag är otroligt taggad. Ja. Men det blir första singeldejten för det. Ja. Mm. Ja. Nej, men fan vad kul. Fan vad kryptiskt med det. Eller? Väldigt kryptiskt. Single date. Wow. Nej, men fan, du ska inte sitta här och ödsla tid. Nej. Oändligheten väntar. Infinity. Ja. Lägg till. Okej, tack boys. Jag är otroligt pirrig just eftersom meddelandet var så kort och kryptiskt. Det går liksom inte att tolka. Mina förhoppningar på den här dagen är att den här känslan jag har för Joar, vilket är nyfikenhet och värme, att den fortsätter och att den kanske växer lite. Du säger att du är nära din familj och dina vänner, så alltså att det är viktigt. Vem umgås Joar med en söndag eftermiddag? En söndag eftermiddag? Rätt ofta nästan bara jag och morsan då, som kanske tar en middag. Att jag lagar ofta mat till henne. Och så sitter vi och kollar för någon film tillsammans. Så det är jättemysigt. Jag är så tacksam för våra förhållande. Och för allt hon har gjort för mig genom åren. Så hon har ju varit där liksom i vått och torrt. Min biologiska farsa drog när jag var 9. Så jag hade liksom mycket problem där. Mycket ilska, mycket svårigheter vid flytta fram och tillbaka. Och morsan fick ta så mycket. Och hon var ju så stark liksom. Så att jag... Konstigt nog känner jag att det känns enkelt att prata om min uppväxt. Eller inte enkelt, utan snarare bara att det känns... betydligt enklare än vad jag hade trott initiellt. För man är ju alltid rädd att visa sig sårbar.
Speciellt när man dejtar någon som man knappt känner. Så jag vill ju vara liksom den starka personen nu. Jag vill vara en stark son, jag vill bli en stark pappa. Jag vill inte göra de misstag som andra fadersgestalter och manliga förebilder har gjort mot mig. Jag lärde ju känna min pappa för 6 år sedan. Och hade aldrig träffat honom innan. Försökte vi så här reach out ett par gånger, men han är inte så intresserad då. Lång historia kort. Idag har vi en jättefin relation. Jag är jättetacksam över den här relationen. Ja. Men det har tagit tid. Den här bilturen med Jor idag kändes väldigt behövlig. Vi kommer in väldigt snabbt i djupa, väsentliga, bra samtalsämnen och dialoger. Joar, nu är vi framme här. Och det här är en överraskning. Mm. Så du kommer behöva sätta på den här lilla ögonbindeln. Okej. Okay. Det känns spännande, men liksom att tappa kontrollen och bli lite så här, oh, vad kommer ske nu? Jag vet liksom inte vad som kommer hända. Yes, det var allt för idag. Nästa avsnitt så får vi se Joar och Sonjas dejt. Ja. Tack för att ni har kollat och stort tack till TV4. Vill ni se hela avsnittet så finns länk i profil, ja, eller beskrivning. Missa inte det. Fan, det är ju spännande nu. Ja. Vi ses nästa vecka. Ja, nu ska jag åka och pissa ett glas. Ja, nice. Annars kan du pissa mig i munnen för jag är svintörstig verkligen. Jag gör det direkt. Ja. Bra, hej. Hej.